Ja Conny det var några dagar vi spelade in något ihop. Ja nu ja, har det gått på ja, ja. Du har just spelat in lite. Det har jag gjort också. Jag pratade just med Magnus på l där. Ja, trevligt. Mm. Någonting med så skulle han lägga ut det. Typ. Han håller på och lägger ut det. Mm -hmm. Pratar ni julrim då eller? Ja enbart. Mm. Du vi pratar dig om livet och tankar och verklighet och sanning. Vad ja, trevligt. Religionsfrihet tog vi upp också. Det ordet, som ja, vad fint. Religionsvalfrihet. Ja, eller rätt till frihet från. Ja, jag ja. nämnde det också faktiskt. har <laughs> ja, du gjorde det? <laughs> ah, ja. Ja, jag tror jag täckte alla aspekter. <laughs> ja, det är alltså... Ja. Ja, kära vänner. Jag vet inte hur vi ska börja riktigt, men vi kan börja så här. Att det är den 20 :e i 12. 2023 alltså. Mm. En onsdag. En onsdag sann, Det är piglördag. Och, ja min san om det inte är julkul med Kalle och Conny skulle man kunna säga. <laughs> Oh, oh. Jag var att det var att du inte såg för det då. Oh. <laughs> Man bara kan. Nej. Så. Nej. Jag trodde du skulle dra till med Albert och Herbert där Okej, alltså. okej. Nej, nej. <laughs> okay, okay, okay. nej, nej. Hur som helst kära vänner det är en piglördag. Det är onsdag och det är dags för ett onsdagsmys. <skratt> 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 ja, det är det. Mm. det, är det. Ja. Och som sagt det händer ju lite. Något. Ganska mycket va? Oh, det, det men, men jag ska säga så här också först som sist då, att eh, inte bara tacka själv då, utan jag ska faktiskt upp, berätta att det är väldigt, väldigt många som tackar nu för eh, vad som har varit helt enkelt och att de har eh, ja, så att säga, blivit lite mera, eh, ja vad ska man säga, Förstående. Sä sä ja, så kan man säga. säkra ja. på sin tilltro till att det faktiskt är någon form av strategisk planläggning, det som Kent Werner kallar för konspiration. Som eh, ligger till grund för den utveckling vi kan se oss omkring oss i vår omvärld. Så här, det är någonting, någon som har tänkt här helt enkelt. Alltså. Mm. Och det konspiration, är... konspiration förutsätter faktiskt planering. Ja, man kan säga, jag brukar ju säga det numera att, eh, var det var så länge sedan du har kört körde så kommer jag kommer inte ens ihåg. Men, men, eh, det är flera år sedan nästan känns det som. Men ja. hur som helst, då, så, när blir det egentligen en strategisk planering en konspiration och när eh, blir en konspiration strategisk planering? För det, det är ju så om, om det finns vinstmaximeringsmotiv inblandade i ekvationen så här Ja då, då är det väl ofta så att då måste man ha någon form av informationsfördel. Och sen kan man ju vilja hur mycket man vill att man ska få veta allting, men det fungerar inte riktigt så. Så länge, så länge det finns en part med vinstmaximeringsmotiv inblandad i ekvationen får man finna sig i att använda list och ränkor för att spela ut den parten helt enkelt. Den vill inte allas bästa helt enkelt. Nej. Nej, och, och därför går det inte heller att vara helt öppen. Precis, och, och jag vet det. inte antalet filmer och serier nu på Fettflix Fett... Flix jag på att säga men... Netflix i alla fall. <laughs> ja, <laughs> ja, ja, ja men så alltså. Mm. Ja, det är ju rätt många alltså. Hyfsat så är det. Det är mm. ju liksom, det är på något vis... Ja det är krattat för att folk ska fatta det här. Ja, ja. ja. och samtidigt så har det svensk media, TV4 och grejer, de på att slakta där nöjesprogram de har. <laughs> ja men faktiskt. Och det svenska verkar lysa liksom som ja, nästan Sions stjärna på något vis. Där. Ja det är ja, men till så här i <laughs> Ja, Strålarna går i mål känns det som ändå. Alltså. Mm -hmm, mm -hmm. Mm. Det är inte durstämma hela tiden. Det är det inte. Nej. Nej, det är Nej, det var härligt att få spela in lite så här igen i jul. Vi får ta det lite oftare här i julhelgen tror jag. Det känns bra för julstämningen helt enkelt. Julefriden. Ja det är också, ja, framförallt ja, det skulle jag säga. Så. Och ja, om vi talar om julefrid, finns det något som utstrålar så mycket julefrid? Som när flygvapnet flyger julgransflygningar ja, över Stockholm? Ja och det, och det, stod, det är Parks alltså i övergången från SK 60, alltså jettkärra till propellerplan ska de gå in på nu. <l tunnels> <opera noise> det är så klockrent alltså. Jag vet inte och, om man ska säga att det går framåt direkt. Den nya arméchefen po flyttar positionerna österut och Joakim Paasikivi känner sig lite moloken med prognoserna. Ja, ja. Men han går i passion nu i sommar så det är... Ja, Han har gjort ja. sitt va? Ja, det är... Han och huvudmannen ska åka till Karelen kanske? Så kan, det vara, så kan det vara. Så kan det vara ja. Men först som, allt, som vanligt då, käraste, käraste vänner så här i jultiden. Så ja, jag har en jultomtemössa på. Jag ska inte ha den nu, så jag har den senare, då på fredag kanske. Ja. Och eh, det varmaste av tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och det varmaste av tack för gåvor på Swish och på Patreon. Och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se samt att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja, mm. det här är vi ju så att säga. Vi har gjort det här nu ett tag och det Folk är glada och folk är tacksamma för vad vi har gjort alltså. Ja det, det är inte alla som är sura på oss. Nej, nej, nej det är det verkligen det är inte. Nej, det är faktiskt. Och, och vi kan väl börja med det svenskaste av mest svenska av allt svenskt. Barnhandel! Ja <laughs> precis. <laughs> ja vi fan, usch, jag till garva åt dig men vad fan ska jag göra? Ja men lite sådär va. Mm. Och där fanns det ju en film där som jag såg för så många dagar sedan och, och den hade tydligen Marcus också sett så han delade in den där. Det var ju bra. Vi kommer tillbaka till den. Det handlar om, det här, det här om katolska kyrkan och förehavanden och framförallt då i Boston. Och Boston är väl någonstans där i, i faggorna kring Boston Tea Party i alla fall. Och, och kanske Boston Consulting. Ting, ja, till exempel sådär. Mm. Jag vet inte ja. Mm Mm. Ja, ja. Business as usual då och oseriösa företag tjänar miljoner på att placera barn. Och, ja, tänk att det är sån kommers. Sån lukrativ kommers på såna där grejer. Och konsulentföretagen är externa mellanhänder som förmildrar familjen mot barn. Bakom företagen som fakturerar kommuner på miljoner finns misstänkta ekobrottsliga kopplingar till genkriminalitet. och personer som tidigare ratats av Inspektionen för vård och omsorg. Och, och, och sen är det något tragiskt exempel där. Men det här är ju liksom lite... Ja, hur, kan det, hur kan det bli så här? Kan det vara så att det här är på något vis en spegel av vad som finns ovanför i strukturen? Så det här medges alltså? Det, man, man, det sker alltså med toppens goda minne? det Är, lite ja, det är rätt... Antingen så eller så är det helt omedvetet på toppen. Ja det är ju så. Ja. Mm. Ja. Så kan man säga. Mm. Och det är väl inte så mycket att be för. Och... Ja... Nej, men... och... Ja, det är som statsminister så ska vi nog inte tro att det är helt obekant. Nej men precis alltså oppositionen då med Magdalena vill utreda maffialagar i Sverige. Och, och det låter ju våldsamt dramatiskt och det är de här Rico i USA och den stora härföraren för den här Rico alltså. Det, ja, Det, det är Rudi Giuliani då och som sagt det här med djupa staten saknar inte bäring på det här skulle jag vilja påstå. Rudi Giuliani har i flera år levt på sin aggressiva framtoning och användning av den här Rico Racketeer Influenced and Corrupt Organizations Act som han utövade med dramatisk effekt. I, på, mot New Yorks gangsters på 1980-talet. För sina insatser fick han en utmärkelse av den italienska regeringen häpnadsväckande nog med all sin sump i Vesuvio. Alltså. Ja, och Mussolini där, och telefonerna också var det va? Mm. Mm. Ja, senare som borgmästare i New York förvandlade han sin användning av lagen mot utpressning som, till en slogan och presenterade sig själv som Riccos hjälte. Som ett eh, skämt överlämnade stadens nycklar till skådespelaren sopra i Sopranos där. Sen fortsatte han på Saturday Night Live och skröt om att hålla fast vid organiserad brottslighet, det vill säga fortsätta ägna den uppmärksamhet alltså. Och, han kanske har gjort det sen 80-talet? Ja, och han kanske inte skrattar så högt nu, skrev de i Guardian då. <laughs> Eller så är, är det kanske just precis vad han gör nu alltså. Mm. Det kanske var så alltså. Här, för hur var det egentligen där på, ja med de där hundra åren och hundraårsjubileet och, och... Italien? Eller telefo liksom. Ja telefonerna där och då var det Mussolini och sen så var det nog ja sicilianska maffian tror jag det var också någonting va? Ja. Mm, lite sådär och liksom. alla, alla hade telefoner och... sånt där, sån där kul liksom. Mm. Det var det ja. Ja bakom skjutningarna och sprängningarna sitter personer som tjänar stora pengar. Och det är de som vi vill komma åt säger S-ledaren Magdalena Andersson. Är det bakom... ja, vill de komma åt pengarna? Ja. ja oh, nej nej Ja det kanske var det. Alltså. Ja, men, men vilka det var egentligen, hur högt upp de ville komma åt dem, det är lite mer oklart alltså. mm. Men om statsministern har varit, vad ska jag säga, Barnhandlare, då är ju sky the limit skulle man kunna säga. Då är det inte någon tak som är gränsen i alla fall. Nej. Nej. Vi behöver tänka nytt säger Magdalena. Ska vi verkligen bekämpa brottsligheten? Behöver vi komma åt ledarna och deras pengar om vi ska göra det? Så? Socialdemokraterna vill därför att regeringen tillsätter en utredning, oberoende naturligtvis, men ändå. Jo. En svensk variant av den amerikanska maffialagstiftningen som går under förkortningen RICO. Det är en offensiv lagstiftning säger Andersson. Och, och ett problem med den här lagstiftningen, utan att, så att säga, sabba den här storyn nu, så, så är det ju det att den innehåller inte obetydliga mått av brottsprovokationer. Så ja. kan vi säga alltså, alltså här. Ja. Det kan man ju ja. inte. Ja. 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 Nej, nej, nej. Och ja, Rikolagarna gör det lättare att komma åt ledarna i brottsorganisationerna även om de själva utfört eller beordrat brotten. Och, och där kan vi väl säga att Silar man bort smågangsters lite grann? Vad gör man inte det? Ja. Man tittar på mönster och beteende i nätverk eller sammanslutningar. Det gör att man kan åtala personer som har begått andra brott, även för helheten, säger Ardalan Shekarabi, rättspolitisk talesperson för socialdemokratin. Det har använts framgångsrikt i USA. Sverigedemokraterna efterlyste en rikolagstiftning i Sverige redan 2012. Det kan man ju säga så här. Vad nu det skulle vara bra för, för på den tiden, för det var ju liksom inte något klimat i övrigt. Det var ju så att säga, det, fram, eller så att säga, det framställer ju inte minst mig då som tämligen så att säga tidsanpassad när jag börjar och tycka att det räcker att berätta om Ivar Kryger Det kan man ju säga. Det kan man säga. Ja men alltså det var, det var ju ingen idé att sälja, sälja liksom radioapparater på Vasatiden. Liksom. Det var ingen som visste ja. vad det var liksom. Nej. Nej, och de hade ju inga eluttag att koppla in dem i mm. heller och batteriet var inte uppfunnet. Man... Den moder, det, ja, det moderatledda regeringen vill kriminalisera deltagande i kriminella organisationer och helt och hållet och håller på att utreda en sån här lagstiftning. Alltså. Men enligt Shekarabi är inte regeringens tänkta lagstiftning samma sak som eh, S nu vill utreda. Utan, nej tyvärr är det inte det utan den bygger på någon slags medlemskap. Vi behöver komma åt strukturen. Alla strukturer bygger inte på medlemskap. Det behöver, behövs mycket bredare perspektiv än vad regeringen har, säger Shekarabi. Han uppger dock att Sverige redan idag har flera enskilda lagar som påminner om Rico. Eh, påminner ja, men att det behövs mer samlat och offensivt angreppssätt på det här alltså. Socialdemokraterna vill även att utredningen tittar på italienska lagar mot maffian. Ja, med tanke på att eh, ja, maffiorganisationerna i New York och sådana där får nog ändå anses ha telefonanvändning som något, ja, även om de avlyssningssäkra telefoner och allt sånt där. Men från början var det nog här lekstugan skulle jag säga. Det kan man nog utgå ifrån, ja. ja. Mm. Mm. Det kan man nog fan utgå ifrån. Ja, som sagt. Och anfall är bästa försvar anser herr Ridderström. Tänkte, tror jag inte alls att det är i det här fallet. Det, det är liksom inte tider för det. Liksom. det mm. Vad ska de göra? Ja. ja, exakt. Vad fan ska de göra? Ska de förskansa sig på den här landytan vi kallar Sverige? Eller hålla ja, det verkar, det verkar knappast så aktuellt skulle jag säga. Mm. Och äh, lösningar, lösningar, lösningar skriker folk och visst här kan ni få en lösning. Ett metodval och så, så googlar ni gendarmeri då. Och så ser ni mm. om det där finns någonstans på jorden. Tänka så här. det finns så in i helvetet med det dessutom. Ah, varför har det kommer till? Men då menar jag inte det som svenskarna ställde till med Iran alltså, nej. Inte riktigt mm. den modellen, det här kan man göra på rätt sätt också såklart. Ja, ah, ah, visst. ja. ja. Man kan ju så att säga sålla de här organisationerna som har fått såna här konstiga... Ja jag vet inte. Ja men det är lite grann som, som... Ja mental träning helt enkelt har de här organisationerna fått alltså. Och där kan man tänka sig den här nya befälsordningen från 80-talet där. Var och det var polisreformer där på 80-talet också. Mm. Jag, tror att, jag tror att de här reformerna hade faktiskt samma syfte och Det var inte att få fram ja, så att säga, generellt skick, skickliga ledare som kunde ha överblick över den. E fågelperspektiv på dem. Men det var specialisterna helt enkelt som fick ta oss på fågelperspektivet. Och märkligt nog så blev det inte särskilt bra. Men det, specialistfågelperspektiv är ju vad de är oftast. Mm. Ja, jag, tror, jag, jag tror att det här blev jättekonstigt alltså. Ja. Alltså, jag vet ju att när organisationsutvecklarligan som fanns då är, både inom polismyndigheten och inom försvaret, eh, ja som höll på med ledarskapsutveckling och såna här grejer. Mm. Jag vet ju att de tyckte att det här var egentligen lite... Ja, Bakvänt på något ja, sätt? Ja, ja precis, organisa mm. organisationsmässigt, funktionsmässigt baklänges helt enkelt. Det gick inte för det bästa rent logiskt? Nej precis alltså. Nej men det var ju konstigt. Och det är, det, ja och det är, det är li, än, än mer konstigt egentligen att det finns då människor som noterar detta och reagerar på det och ändå blir det så. Ja det säger ju någonstans också. Att det det här, säger någonting någonstans ja. Det, det, det gör ju det, det. Och, och om de nu reagerar på det. Mm. så händer det liksom ingenting ändå. Det mm. stannar på något vis. Mm. Alltså. Det verkar det som att korruptionen har liksom suttit, ja svetsad alltså i, i järnbalkar. Här sitter vi Ja, ja. Men som sagt ett gendarmeri under internationell förvaltningsassistans verkar liksom träda fram ur de skumma dimmorna och skuggornas dalar mm. i Moder äh, sköte. sköte. Mm. Ja, jag vet inte. Det kan ju vara så alltså. Det är inte omöjligt. Nej, jag, jag tror att det är nog nästan en om... Äh, ja. Det är ju udda alltså. Ja, och, och Ejderholm tycker att om så fall så får vi hoppas att de är mycket vis och rättrådiga. Ja, det får vi väl ja. kanske hoppas på men samtidigt så är det ju någonting som ska vara sakligt grundat. Så det, ja. Sen ska mm. vi väl inte ja, tillskriva då att alla militärer och alla poliser blir äh, altruistiska på en gång. Det. Och Därför kommer det ju behövas en hel del så att säga Ja, mental träning eller så att säga... Omskolning? Ja agnarna från vetet kanske till och med? Ja, absolut. Visst. Mm. Det, det, det är väl inte orimligt alltså? Nej. Det finns ju rätt mycket militärer som är militärer för lön precis som det är poliser som är poliser för lön. Mm. Först och främst. Va? Och, och, ja och lön och status liksom. Ja. Ja, Självbildsbekräftelse. Ja precis alltså. Och så hände någonting lustigt då idag och det, ja, och det handlar om den här iranien som blir dömd. Ja. ja. Och då skriver han, min inte så stora favorit, alltså Mårten Schultz, som borde skaffa sig en frisyr alltså istället för det han har på huvudet. Och... och jag ja. Men då kan man ge, men... det ska man ge honom också så här. Det är ingen som ser morten Schultz frisyr och får respekt för rättssystemet. Okay. <laughs> han, han, måste, han måste vara säker på att han ska lyckas med sin frälsningsmission för det är väl det som har gjort honom till professor antar jag. Okay. Ja, kanske inte. <laughs> uh, han verkar ha en dålig hårdag i alla fall hela tiden. Ja, sagt. och då att döma för brott begångna av en iransk medborgare i Iran, då måste väl ändå en svensk som begår samma brott i Iran då, eller kanske i Sydsudan eller någon annanstans sådär, kunna dömas också där? Det alltså, kan som man ju tycka. Ja, eller hur? Eller har Sverige någon speciell rätt att döma andra medborgares brott i andras ja, länder? Det tror inte Nej, men jag menar det verkar vara ett steg som är... Eh, det säger väl vi accepterar att ni dömer våra medborgare. Mm. Mm. Det är väl inte konstigare än så. Mm. Och den här Hamid Nouri dömdes förra sommaren av Stockholms tingsrätt mot sitt nekande för grovt folkrättsbrott och mord. Han stod anklagad för att ha medverkat i tusentals politiska fångars avrättades i Gohardas fängelset i Iran 88. 35 år sedan. Alltså. Mm. Så preskriptionstiderna verkar inte vara så där mm. jättenoga med heller. Utan, men det, det är väl. Det kan ju vara bra att det är så. Ja, alltså det, det blir ju ändå så här till slut. Alltså, om du tar dig en rättighet så ger du den samtidigt till andra. Ja. Om någon tar sig rätten Och dömer andra då ger ja. du den rätten till andra. Den sitter mm. bara, så fungerar det. Mm. Och här har vi alltså ett sånt case där 88 dömer man honom på, eller för, Han dömer, dömer honom för något som hände 88. 88. Och han dömdes alltså till livstidsfängelse Och Morten Schultz skriver så här. Alltså. När jag förra sommaren råkade, råkade passera förbi tingsrätten under någon av de första förhandlingsdagarna var trottoarerna och gatorna kring domstolen fyllda med journalister från hela världen som rapporterade från rättegången på arabiska, persiska, engelska och andra språk. Det förekom även manifestationer, exiliranier med plakat och banderoller. Det här är en rättegång som har följts noga, inte bara i Sverige utan runt om i världen. Nori överklagar men nu har Svea hovrätt meddelat sin dom. Även hovrätten dömer Nori för folkrättsbrott, grovt brott och mord till livsfängelse. Med tanke på brottslighetens karaktär var något annat straff uteslutet. Jag vet inte om eh, familjen läser det här, men det, det här låter ju som att det skulle vara värt för dem att läsa det. Här. Det här, skulle, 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 ja, skulle kunna vara värt för det. Det här är ett väldigt speciellt mål. Det rör händelser som ur vanlig straffrättslig synvinkel. Eh, är, du märker att han skriver ur, van, ur en vinkel alltså. Han är ganska duktig på att stava faktiskt. Sådär alltså. Det är inte så vanligt. Det är alltid från... Ja, ja, äh, det... A, a. det rör händerna som ur vanlig straffrättslig synvinkel är extrema. Norri har åtalats och dömts för massmord. Politiskt sanktionerade massmord, men fortfarande massmord. och det är händelser som har inträffat i ett annat land, vilket komplicerar hanteringen. Det är en process som också har implikationer för Sveriges relationer med Iran idag. Det finns indikationer på att Iran vill använda sig av Norge som en bricka i ett utbyte av fångar med Sverige. I Iran sitter idag flera svenska fängslade, annat den svenska EU-tjänstemannen Johan Floderus. Där diskuteras om Iran kan släppa dessa i fria mot utbyte. Jag tror det här är en bisak, men det spelar kanske ingen roll. Paul Range, inte Rånge, alltså, han, ja, stylistgubben där, mm. ma managementtränare, taltränare, <laughs> professor i folkrätt och kollega med Kult på Stockholms universitet, har bland annat i Svenska Dagbladet förklarat att en sådan överenskommelse från svenskt håll kan åstadkommas på två olika sätt. Antingen beviljar regeringen Nori nåd. Nåd innebär att den helt enkelt slipper avtjäna sitt straff här och blir fri. Ett, en alternativ åtgärd är ett beslut om att Nori kan avtjäna sitt straff i Iran. Även detta beslut fattas av regeringen och se, där har vi ju en lösning på hela det här som, vi, som inte går så bra annars med Eriksson och ja, Lundin och så vidare. Mm. Denna diskussion gör att den svenska rättegången om avrättningarna i Iran eh, till en unik process. Domstolarna hanterar i hög grad detta mål som andra mål även om de har tagit en väldigt mycket mer resurser och tid i anspråk än vanliga brottmål. Det kan ju vara så att man har varit tvungen att, eh, så att säga, diskutera vad som är ett rimligt utfall för att inte behöva reda en massa överklaganden som inte leder någonstans. Sådär. Mm. Åklagaren kommer med påståenden om brott som har begåtts och lägger fram bevisning. Domstolen prövar bevisningen och konstaterar att brott har begåtts i det stora hela på det sätt som åklagaren påstått och bestämmer det enda straff som brott av det här slaget kan medföra. Det som gör målet unikt är den politiska kopplingen. Det är väldigt ovanligt att en straffprocess har så nära koppling till den politiska hur den politiska makten utövas. Bo ja. Är det jag som låter det alltså? Det låter något. Hör du det? Ja. ja. De, de prövar om brott av brott. och i det stora hela på ett sätt som åklagaren påstår. De bestämmer enda straff som brott av det kan medföra. Det som gör målet unikt är unik i den politiska kopplingen. Alltså det är väldigt ovanligt att en straffprocess har en så nära koppling till hur den politiska makten utövas. Domstolarna har sitt, gjort sitt. Någon prövning i högsta domstolen är inte sannolik. Nä. Nej, men det låter väl ungefär som det, det är så de bara tänkt de här. Nu är, det reger, nu är det regeringen som bestämmer om värnandet om de svenskar som sitter fängslade. Iran väger Eh, tyngre än det svenska rättssystemets ansvarssystem. Utfallet av den här avvägningen kommer att vara av intresse inte bara i Sverige utan runt om i världen. Och runt om i världen också. det Är inte det en liten försiktig, blygsam rent utav, violblyg, antydan om... Eh, ja. Att det här är ganska stort och omfattande. Ja, den skriver ju det alltså. Världen där, det betyder väl det. Ja, det är ja. Världen är väl ändå världen. <laughs> ja. Ja, det känns ju som att... Ja, det är, jag, jag, jag tar in hela planeten i det begreppet. Och i USA har vi ju då det här med demokrati, fast det inte är en demokrati, det är en republik, men ändå. Föga överraskande har en helt och hållet dem av Demokraterna utsedda högsta domstolen i Colorado fällt president Trump och stöder en Soros-finansierad vänstergrupps för att blanda sig i ett val på uppdrag av krukt Joe underlivsporslin genom att ta bort eh, president Trumps namn från valsedeln och eliminera Colorado-väljares rätt att rösta på den kandidat de själva vill väljer. Och vi har fullt förtroende för att USAs högsta domstol snabbt kommer att döma till vår fördel och slutligen sätta stopp för dessa oamerikanska rättegångar. Och ja, vad ska jag säga? Den som klagar på optiken nu jag har inte fattat. Nej, det. Nej, nej. <laughs> alltså, och äh, ja. han, han, här Vivek då, han, han Vivek mm. Ramaswamy, han, han hävdar ju blixtsnabbt då att att, ja, han tänker dra sig tillbaka från primärvalen helt då. För, eh, tills dess att Trump är tillåten att vara med på valsedeln alltså. Och, och mm. Han har då... Han har har ja precis, alltså. men då tycker Colorados eh, republikanska parti att det kan ju skita utan Vi drar tillbaka partiet därifrån istället. Och, mm. och så får väl de klara sig. För det är väl trots allt så här, vad är det, vad, är, vad är funktionen med de här partierna? Det är väl någon form av filtrering. Det ska bli en, en kvar högst upp och då är det frågan om... Då vill det väl till att inte det där partiet är korrumperat för då kommer det bara komma upp korrumperat folk. Det blir ju så. Ja det kanske man ska tänka på nu. Och, och jag ja. vet, inte minst kanske här i Sverige. Ja inte minst, men alltså... Kan det är med partipolitik, ekonomin styr den. Ja. Och bankerna är privata och de kontrollerar ekonomin och sen finns det inget kvar att säga om politik. Nej, nej, så. Men nu alltså, måste man ju ta ner det här i ännu mindre delar. Det går ju inte liksom att säga att Ivar Kryger säga namnet så kommer alla fatta. Det går inte. Man får ha en högre, så att säga, ja, men det, att Ivar en, Krieger... en hög, högre pedagogisk ambition än så måste man hålla sig. Ja det, men alltså att, mm. att privata banker kontrollerar den ekonomi som styr politik, det är högre pedagogiken. än Ivar Kryger. Det är det, så är det. Om mm. ja, Jag har försökt med det också några år. sedan. man tidig så är man. Ett litet klokord på morgonen så här för tre timmar sedan. En man som försvarar skyddar sin familj och en man som drar i krig lämnar sin familj oskyddad. Och så skapar man budgetterrorismen. För någonstans är det ju så, det kommer ju inga familjer, det kommer inga kvinnor och barn och de enda som kommer i de sammanhangen de hamnar i klorna de på här sälja. barnhandlargängen. Alltså. Mm. Så det. Mm. För det fanns ju en gång sådana där budgetubåtar, det var ju så. Mm. Roine Karlsson sa det. Mm. Det är inte alltid de ljuger våra politiker. Nej det är ju inte det och det finns Nej. en, en Netflix-serie som finns där nu i alla fall och den handlar ju just om det här med terrorismen och terrorbrott och mellanöstern och såna här grejer. Hur det breder ut sig här på något vis. Alltså. Och De människorna som är då sunnisekteristiska extremister kan man väl säga. Vi behöver inte prata så mycket om Shia för där hade de hade så att säga, i Iran hade de gendarmeri ja, redan från början innan allt det andra dök upp. Var, då då fast när, när, eller, ja, eller. När, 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 när Iran fick sitt gendarmeri av Sverige, eller av ja, maktsfären då, så där, djupa staten. Mm. Mm, då, då fanns ju inte Saudiarabien och någon sån här sunnisekteristisk extremist. De var ju liksom 15 år senare i storleksordningen. Alltså. Mm. Mm. Och sen blev det givetvis konflikter, med då behövde det två parter som inte varit något enat gäng där som kom på att ja, det skulle... Ja. ja, Men såklart alltså. Och nej, man har läst in sig lite grann om det här genderiet där nere så... Ja men det är då man förstår varför shahen och Iran sa att han vill inte vara med i makten den svensk kult. Ja, så kan man säga. Faktiskt. Ja. Ja, och alla... Många är ju molokna också. Många är ju glada eller fler är glada och några stycken är fortfarande molokna. Och, och tycker att det händer fortfarande så är ingenting planerat och ingenting händer och kommer inte att ske något heller. Utan nu bara det, alltså det, det är ju fritt val hur man känner sig inför det som är. Det är inte ja, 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 visst. Jag tog upp det lite ja. grann idag med, mm. med Magnus på ja. Och då kommer, då kommer det mest märkliga som har synts hittills i medierna. Kanske i alla fall bland, inte bland det minst märkliga i, idag i Expressen. Expressen, så, ja. så, så står det så här, och det är Morgan Johansson som är farten alltså. Regeringen eh, måste sätta stopp för partiernas gräddfil. Vi pratade om det här med partier och han, eh, vimsat höll upp sig, men eh, ja, vad heter han? Ja. Amerikaner. Ja. Vi, vi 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 Vivek, Ramazan, man, ja, a, a, vivek heter han ja. i ja. Regeringen har skrotat 1%-målet. Nu bör man också slopa partibeståndet. ja. Det, är det det skulle vara något. Lördagen den 7 oktober mördades över 1200 personer i Israel. ökar de här tiden också. och Terrororganisationen Hamas startade av Israel, alltså, i sensatte attacken, men man var inte ensam. Alltså. Även partiet DFPLP deltog i de utdragna massakrerna på israeliska civila. Det blev snabbt en pinsamhet för det svenska vänsterpartiet och en sorg för svenska skattebetalare. För trots att det har länge funnits information om att DFLP, en sån här terrororganisation som vi just pratade om, som skapades då med ett syfte då av samma gamla vanliga gäng. Så det här är samma med de här alltså. Så mm. Uh, ja, de har i alla fall avfyrat raketer mot Israel som deltagit i andra terror och fick partiet fram till 2019 ekonomiskt stöd för ett demokratiprojekt från Vänsterpartiets biståndsorgan VIF. Med den bakgrunden, eller mot den bakgrunden tror jag, det är, kanske är det en smula märkligt, Morgan är inte lika bra på att stava som Mårten tror jag, men, ja det kanske han är men han gör sig här, jag vet inte. Ja, ja. Mot den bakgrunden är det en smula märkligt att lyssna på kritiken från vänsterhåll mot regeringsförslag på biståndsområdet. Frågan om de handlar, eller frågan om det medel som Sida delar ut till bisonsorganisationer knutna till riksdagspartierna, som exempelvis S-märkta Olof Palmes Internationella Center eller L-märkta Swedish International Liberal Center. Pengarna ska användas för att stärka demokratin i andra länder. I år rör det sig om runt 95 miljoner kronor. Är det den och, svenska versionen av demokratin? då? Eller den ja, jag antar att det är det faktiskt. Ja, det är det, den svenska. Det är kanske inte så bra för omvärlden och det är kanske Morgan, hey. Morgan har fått påtalat för sig. Möjligt, mm. man vet om det. Fram, dock, alltså, dock fram, fram till för fem år sedan fanns en koppling mellan fördelningen av medlen och moderpartiernas mandat i riksdagen. Men sedan 2018 får organisationerna söka medlen i konkurrens med varandra. Ja, tänk vad konstigt att det blev så just nu. Mm. Några fick alltså mindre och andra fick mer. Så blev det ju. Nästa steg bör vara att också slopa partibeståndet. Ja, kan man tänka sig. Nu vill tidisarna, eller tidiga partierna återigen fördela pengar efter partiernas röstandel. Ett syfte är troligen att Sverigedemokraternas biståndsorganisation också ska få del av pengarna. Detta har fått Morgan Johansson, Socialdemokraternas utrikespolitiska talesperson, att gå i taket på krysset då, alltså tidigare Twitter. Ja, groteskt och korrupt alltså. Nu öppnar Moderaterna för att SD ska ges biståndspengar. Miljontals kronor av skattebetalarnas pengar kan därmed gå till högerextrema rörelser i världen för att piska upp motsättningarna mellan folkgrupper. Det som Morgan och hans kompisar... Ja, men De har ja, skickat ja, pengar ja. till vänsterextrema i evighet Du, de har skickat pengar till Morgan Sangirai för fan. Man, för, I ja, Sydafrika ja, liksom. Ja, ja. Och, och, och jag, I, jag föreslog ju för det här gänget då liksom att, men är det verkligen rimligt då? H han som gillar Niklas som Cecil Rhodes liksom. Verkar det seriöst? Veronica Palm hon blev helt knäckt och alla som kom från Afrika som var närvarande där, och det var rätt många, ja, de tyckte ju liksom att yes, va? vilken smart svensk. Var det inte han var sa var rasist? Nej, sa de inte. Men... Det har bli bråk där inne. Alltså. Ja. De tyckte det var rätt bra som sagt av mig och Morgan Sangray skulle inte ha så mycket pengar. Och, och Anders Lindberg han försvaras med att vi har alltid gett dem pengar. Ja men då så. Ja, så okay. Det är bara fortsätta. Ja, ja, jag berättar det jag för dig. Mig. Jag har berättat det för dig faktiskt. Det har du säkert. du har berättat så mycket grejer så kan Kritiken framstår också märklig. Johansson har inte kommenterat Vänsterpartiets stöd till terroristerna i DFLP eller någon av alla de andra revolutionära rörelser och odemokratiska regimer som VIF stöttat genom åren. Och Under de många år då Socialdemokraterna drog fördel av att pengarna fördelades enligt partistorlek hördes inte heller sällan påståenden från s om att systemet skulle vara korrupt. Har Olof Palmes internationella center också ägnat sig åt att Plundra statskassan. Vad va, va är de inne på här egentligen tror du? <laughs> det är, det är helt, helt fascinerande att det går att läsa ja, Det här innebär dock inte att regeringsförslag är bra. Alltså, nej, och, och det kan man väl hålla med om. Alltså, Tidöpartierna borde inte nöja sig med att bara skruva tillbaka klockan när det gäller partibeståndet. Effekterna är svåra att mäta, skandalerna är många och transparensen är dålig. Dessutom är det principiellt tveksamt att partierna både ska fatta beslut om biståndspolitiken och vara mottagare av pengarna. <laughs> Men det är bara tveksamt alltså. <laughs> ja, jag tror det är fan, det där det dö. Jag tycker det är liksom nästa förstärkning alltså det, ah, det, oh, det är det principiellt är det. tveksamt alltså. Det vet jag inte om man ska, det tycker jag är överdrivande då. Alltså, lite svagare ändå. Ja, ja. När det skulle vara och <laughs> dessutom, ja. Uh, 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 kan det möjligen uppfattas som riskfyllt att partierna både ska fatta beslut om biståndspolitiken och vara mottagare av pengarna skulle jag säga. Möjligen alltså uppfattas som riskfyllt men ja, det kanske inte är svagare. Jag vet inte. Om partierna vill fortsätta stötta systerpartier utomlands kan de samla in egna medel. Ja. Eller söka medel i verklig konkurrens med andra organisationer. Ja, sök hos George så alltså. Regering, regering... Regeringen gjorde rätt som skrotade målet. Nästa steg bör vara att också slopa partibiståndet. Det är en stor jävla bild på SIDA där också. Vet jag. De med bokföringen. Mm. De med hårkorset. Ja, de som inte har någon bokföring alltså. Mm. Ja, men de har ett H-kors Ja, men det har de. Dolt i regnbågsfärger, Ja, det tycker jag är bra alltså. Peter Eriksson är som vanligt på hugget. Och skriver någonting i stil med att nu gnager råttorna på varandra. Ja... VIF är det onomatopoetiska uttrycket för pengar när de försvinner blixtsnabbt. Men då är det VIFF. Jaha okej. every time I see you. Det finns en låt som heter faktiskt. Jasså, ja. ha. Trangren, ha. Ah. Men det är någonting viff det är väl någonting i fickan då? eller Ja, väck i fickan fort eller något sånt där kanske? jag vet inte Ja, kanske det. Jag har domare varnar för kaos efter den här Colorado-grejen då. Och eh, ja, det är ju lite speciellt alltså. Nu mm, kan det bli väldigt rörigt. ja Det blir bara roligare och roligare och mer optiskt. Ja. Man det kan man säga faktiskt. Ja. Ja. Svenska Dagbladet har en riktig jävla halvbibel idag om <coughs> eh, Jocke Passi. Ja, ja, ja. Pi, ja. Piss ja, ja. på Kiev fick Markus till idag. Är väl alltså. Nej, det var ganska bra. Mm. Ja. Han har, ja, han har gjort sitt nu säger han i alla fall och, och, och han har inte gjort så stor succé även om man råkar ja, var Sveriges genom tiderna mest kände strategiska analytiker. Mm. Ja, och han trodde han trodde det sig nu går han i pension som sagt på här i, juli, eller i ja. Ja, nej, jag vet inte vad man ska säga om det där. Det enda jag det var ganska passande med pensioneringen. Det är nästan att de, Ja, de ja, skulle, de, ja, <laughs> ja, men lite så. jag, jag får ett, ett mindre intryck av att det här är ordentligt riggat alltså. Nej, men det gör inte jag. Får inte heller det. Det kan jag inte säga. Och, och sassa... Ja, ska ja, ja, du ska ist, inte va? hålla på så här, så här Porsche kommer vi på senast. <laughs> nu har vi inte pratat med bara... <hör> ja, ja, vi <hör> ja, ja, ja. men Det är som en Istvan Poppel Papp. Ja. Han, han fick inte säga något annat. Nej, det äh, han... så... ja. Oavsett vad han trodde så var han tvungen att säga det. Det han fanns på. väl det fanns en ungare som hette vad Man Var han Ingen Ingen ja Ja, Hur som helst, en slags parasiter sa greve Malcolm till advokaten Egerman. Ja, och det var, e det var efter den här lilla ordduellen om när Egerman advokaten, då Gunnar Björnstrand i sommarnattens leende, alltså, frågar greve Malcolm om det blir krig. Alltså, och Han svarar varför skulle det bli krig och då säger Egerman ja, varför skulle det bli krig? Och, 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 och sen kommer då greve Malcolm lite sådär påfluget med, är ni, vad ska han, otrevlig, fräck? Han är otrevlig. Är ni oförskämd? Oförskämd, säger han. Ja, det är jag. Ja, ja Absolut, säger han då. Mm. <laughs> <laughs> och sen, sen, kom, sen kommer det där med morgonrocken och bråttom och inte hinna byta om och sådär. Mm. Ja, det är lite sånt. sådär Och, och det kan man väl... Eh... Pengarna försvinner alltså. De har snilla åt sig då storleksordningen en miljard eller 890 miljoner i alla fall advokaterna. Och en slags parasit på samhällskroppen är ju själva... Ä Även de måste ju leva. Ja, ja precis alltså. Ja. Och... Ja det går ju sådär för den djupa staten och, och man ger sig på Donald Trump med vad man kan och det hjälper ju inte så mycket för det biter inte. Helt enkelt och... Ja. Det måste liksom eh, till lite känsloanslag för att få människors uppmärksamhet i det här alltså. Och de här rättegångarna kommer ju bli gefundernas fressen, det är helt säkert. Så, och, och ja, men den här frågan är om folk... Alltså en förutsättning för att man ska kunna få upp det här på, om vi kallar det för scenen då? Alltså inför folks uppmärksamhet. Ja, folks alltså. Ja, men så alltså få upp det på... Det, det, det måste ju ändå vara att man har ett rätt så väl tilltaget menageri eller en rätt så stor ensemble som är villiga att köra det där. Som har klart för sig att de det ska köra. Det folk ja. ja. Det krävs lite folk. Det är man kan säga att den procentuella andelen skådisar den ökar på slutet. Ja. Det måste vara så för de flesta av de här de har ju liksom inte ryggrad att ställa sig upp och Ja de som men de måste och det måste finnas så att de ändå tror att de där är med fortfarande. Så det måste finnas falsk skådisar hela tiden. Mm. Mm. Det går ja inte ut. precis alltså och ja nu är det jul igen ja. Mm. Det kan man tänka sig att det blir. Det. Ja mm. det kan man tänka sig men så inte om själva julen i sig kanske inte blir så. Besvärer mm. vet inte men det kommer jag med 2024. Blir det ja. Faktiskt. Så är det. Ja. Och det är väl inte så många amerikaner nu som inte har klart för sig att Biden har varit lite halv, halvt om halvt i alla fall. Eh, moraliskt. Eh, ja. Tvint, ja. Jo ja, men alltså han har haft ett lätt, en lättsam inställning till moral i allmänhet och sin, till sin egen i synnerhet skulle jag säga. Mm. Ja. Och det blir naturligtvis inte sådär jättebra alltså. Och då måste man ta honom på 25 då. Ja. Och så det är det ju frågan om hur, vilket skede som hon kommer in då. Eller han eller vad det nu är. Det blir ju när det passar som Ja. Det, ja. det är det passar som sämst för den ja. När det är exakt. Ja, det är. ja. Jag vill ju uppleva det. Mm. Ja, det, det är alldeles säkert alltså. Och att det har varit valfusk är väl ingen som har vid det här laget missat alls. Utan man sparar ju... Ja, det finns en annan svensk. Jo, men det, det är ju fortfarande för de inte kan spela bridge överhuvudtaget alltså. Så kan de, de kan spela vändotta på sin höjd liksom. Ja, mm. Ja, kanske det kanske. Mm. Och Ja, nu har befolkningen fått smälta informationen i lagom takt och det gör att de kan ja, faktiskt ta till sig det mesta som har varit på scenen. Alltså. Och de vet vilka som är de kriminella. Det är liksom ingen som tror att den svenska politiska aden och Investorsfären och allt som är kopplat till det där, det är några liksom riktigt seriösa. Människor. Ja, det, är det har grundats och krattats och primats nu. Mm. Bra länge. Mm. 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 Så ja, den allmänna mm. förståelsen är fan hur mm. har någonsin. Ja. Och då spar man de här skitigaste grejerna till sist alltså. Mm. Ja, givetvis. Det enkla billiga. De primitiva känslornas region då så att säga. Och då kommer ju Epstein. Då kommer... Maxwell, då kommer klänning, då kommer Enbom och så vidare. Och det finns flera, Nygård Ja, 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 precis. Det är så alltså. många mm. sådana här Ja. Och det har ju varit så tidigare då att det här har ju skett inom ramen för den här institutionaliserade verksamheten som har varit skyddade då. Och ja, nu är det ingen som är skyddad längre. Förhoppningsvis inte. Man kan väl ja, men det, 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 det är lite grann så att antingen finns den djupa staten eller också finns den inte. Ja, men, Och, ja, men, ja, den Finns den inte, ja, då kan man ju vara skyddade fortfarande. Mm. Mm. Men finns den djupa staten så är de inte skyddade längre. För det är ingenting av det som har skett de senaste åren som på minsta vis har gynnat... Nöt... Ah, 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 ah. det, det är jävligt ah. svårt att se. Det får man lägga i om man ska se det mm. som så. Och om man ska ta den här som jag pratade om nyss då, den här eller vad fan den heter. En tiodelars serie där. Och, och det visar sig på slutet då att det är mycket riktigt det är Mustchefen mm. som har ställt till den här jävla terrorgrejen då för att öka budgeten för Must och Säpo. Och... Mm. Ja, bara en sån sak liksom. Mm. Men ingen skulle komma på idén, de kom ju inte på det med ubåtarna för alla ubåtarna var ju verkligen så. Det var allvarliga prylar det där. Ja, ja, och, och då kan man säga ja. så här, reda, redan där kan man säga att ja, några, kanske, några av de som var med i den här jävla ubåtsjaktskiten kanske fattade redan då, ska jag säga. Att, att det här kanske inte var sådär skitbra alltså. Det får vi nästan utgå ifrån det, här, det som gjort det. Ja, man, och, och en del avvek ju ganska tidigt i det här då. Och det kan ju varit som till en följd av att man faktiskt förstod att det här var inte riktigt riktigt helt enkelt. Det var mm. någonting annat. Då är ju frågan lite vad de avvik till, isolation eller sökt någon kontakt någonstans? Mm. Ja, det, det ville inte, vill inte vara i närheten av det där i alla fall, så kan man ju säga. Mm. Ja. Så kan man väl säga. Mm. Och ja... Allmänheten kommer att finna att de person, personer som finns i loggboken på Epsteins ja, lilla flygföretag där då. Eh, ja, det, det är samma människor som attackerade Donald Trump och de är kopplade i samma kluster som allt det här andra som vi har rabblat upp 10 miljoner gånger. Och det kommer att finnas ledamöter i kongressen som förnekar samröre naturligtvis. Och de bara råkade eh, åka med Epsteins flygplan en gång eller ett så. Och, ja. Eh, ja. Men, ja. Men det blir ju något att beskåda. Ja, men då, då är det ju naturligtvis så här när man, när man har gjort det här så noga. Eh, man har ju tagit Epsteins eh, så in, ja, informationslager. Så, så det, det, och det här har ju varit någonting som underrättelsetjänsterna håller på med. Det har ju underrättelsetjänsterna vetat om. Ja. ja. Och, och det här kommer ju att städas ur fan big time alltså. Det måste städas ur. Ja. Och därför det Och det är politiker, företagsledare, skådespelare, sportatleter, <håll> sportsmän då eller kungligheter eller utländska diplomater och så vidare och så vidare. Alltså. Ja. Det där är ju säkert rätt så stort och Sverige är nog tyvärr så att vi eh, kommer visa så att det inte är inte Epstein som är kärnan i det där. Nej, vi får väl utgå ifrån att även Ekta mm. mår beroende av telekominfrastruktur. Ja, och så mm. det måste ju funnits en anledning till att han gav pengar till handelsskolan. fanns det nog ja. Och det, det var kan... nog inte nej. Nej, jag har inte hört talas om att Handelshögskolan gav någonting till honom. Nej. Nej. <laughs> Nej. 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 Och det behövs alltså inga korrupta underrättelsetjänster eller justitiedepartement. Alltså. Behövs det får... underrättelsetjänster överhuvudtaget? Ja in och förut. Jag var inne på det förut. Mm, men en övergångsperiod bör vi nog kunna hålla ja, ja, på, ja, på ja, de här intressena. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Men i förlängningen så ja. det. Ja. Vi skriver vi ner dem som du brukar säga. Vad mm. de har haft för funktion och uppgifter i det här systemet det står ju klart. Så vad fan ska vi med nånting? Mm. Och den här de var... guldfärgade bilföraren som körde i Biden's bilkaravan i Wilmington i Delaware där. Mm. Verkar vara som att han vill sända ett budskap om hur Joe Bidens tidigare hustru dog. Alltså, det har ju varit lite konstiga grejer där. Och så har han en dotter just det, med en att har... Han har väl en dotter med en dagbok om jag tolkar saken rätt också. Mm. Ja. Så är det. Mm. Och den dagboken står ju en del skumma så och... mm. Ja. Mm. Det där lär vi få höra mer om tror jag. Ja du, det lär mm. vi få göra. Det vi vill, eller inte? Ja, ja det, det, det är väl speciellt alltså. Och det här med Hunter Biden som Joe Biden ska benåda, hinna benåda innan han åker ut. Alltså, Det här måste ju gå undan här nu. Mm. Så är det också alltså. Men vadå, han kan, kan han benåda Biden eller av ja, sin son innan sonen i fråga? Jo men det gäller han. att få Nu gäller det att heja på, därför ställer ju Hunter Biden med upp på de här grejerna nu för på förhören. Ah, ah, okay. alltså. Och sen kommer han bli benådad. Mm. Och det står tusentals illegala invandrare och väntar på att få gå in i USA. De väntar på att gränspolisen släpper in dem i Texas alltså. Och ja, du, det är ju samma det bänta, sak. Helt plötsligt. Mm. Det har de inte gjort på länge de senaste tre så tränger de bara in, ju bara in Ja. Man räknar med att det är 4,6 miljoner som kommer in under ett år alltså. Ja. Mm. Och det verkar som att folk börjar förstå liksom att det här är någon form av, vad ska jag säga, demokratiutjämningsinsats. <laughs> Invasion är ett annat ord. Det är ett annat ord, ja, precis. Det är ett annat ord. Ja. Uh -huh. ja. Det där är ju speciellt då. Och ja, det här med Epstein är ju någonting som man tar upp ganska starkt i USA då. Just nu verkar vi mm. väldigt sådär. Och, Kars... Det verkar vara på g. Ja. Faktiskt alltså. Och, och Cash Patel då till och med, som inte är lagd åt den där typen av snaskigheter i vanliga fall. Alltså han eh, säger nu på några klipp i alla fall att han vill att Trump släpper alla namn som förekommer i boken direkt på den dag vid nästa tillträde. Och, och FBI har ju alltså förnekat att de har någon information alls. Alltså. Mm. Ja. Ja. Och om det är så, har inte de misskött sitt jobb kraftigt i så fall? Det kan man säga. Då kanske de ska <laughs> tänka på det också. Jag vet inte. <laughs> det kan tycka, man tycka. Ja, det verkar ju konstigt alltså. Verkligen. Ja. Och Polen hade nyss ett val av premiärminister det blev Donald Tusk som vann då till stor glädje för mm. Schwabben. Och det, jag menar, då vet vi det alltså. Han är en också alltså. Ja, ja. En mm. hela högen. Ja, faktiskt. Ja och cyberattackerna har väl börjat så smått och Iran attackerar Israel och så vidare och Israel attackerar Iran. Ja och det verkar som att Israel attackerar Irans bensinstationer. Okej, okay. <laughs> vad fan är Iran det är en stor enda bensinstation alltihop. <laughs> ja men alltså eller hur? Ja, ja. och nyårsaftons festligheter kommer bli fyllda av våldsamheter Kommer det varningar om va? mm. Ja det Ja. Lite julterrorism och nyårsterrorism. Ja, men lite så va. Ja. ja. Det, var inte, det var inte helt omöjligt tyvärr. Ja. Nej, det är rätt mycket liksom som kommer hända när julen tror jag. Jag tror inte det blir någon stilla jul. Ja, så, samt, samtidigt så jag förväntar jag mig inget som det är. Mm. Du vet som det är. Ja men ändå när folk är hemma liksom sådär och, och visst mm -hmm. som, som jag sagt på några mys. Alltså, den här nedstängningen den är ju så. Det är ju så beskaffat att de kan ju stänga ner dig och inte mig. Mm -hmm. mm. Den, den kapaciteten har de. Jag tror ja. Jag. Mm. De kanske tycker det är bäst så. <laughs> you never know. Det är mark mark yeah. Ja eller ja. och Spotlight heter alltså den där filmen som Marcus såg och som jag också såg den dagen då Ja, jag får ta titta på den. Här ja, det. och det kan man väl säga så här omfattningen på den här jävla eh, övergreppsverksamheten i katolska kyrkan den är ju... Ja, ja det är ju helt sinnessjukt alltså. Ja, ja och det var något om Spanien här, de sistens nu under 40 år var mm. 30 000 ungar eller? Jag tror ja, att det var Spanien ja. katolska kyrkan. Ja, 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 och 540 ja. År och 30 000. ja. ja. De ja och det är satanister skriver någon då. Okej, okay, så att de är det då. Även, även satanister får tro på precis vad fan de vill. Ja. De får göra vad de vill. Blir brottet värre eller mildare väldigt... om man är satanist? Mm. Vad, vilket ska, ska vi... vi gå efter? Ja, du eller ska, i, ska, vi, ska, ska, ska vi döma ja. dem direkt för att de är satanister? Exakt. Ja, ska man bli dömd för att jag tror på Satan? Det får du väl göra så länge du inte går runt och skadar andra. Jag fattar inte det där riktigt. Alltså. Men nej, nu, nej. Nu, nu, jag inte, nu vet inte jag exakt hur man är när man rymd, vad man gör när man rymdödlar sig. Det vet jag inte riktigt. Man väser nog på något sätt. Ja. ja, det, det där är så. Men, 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 Ja, men alltså... alltså Antingen så är, har vi liksom ett rättssystem som vi ska ha som fundament för, för vår tillvaro och sådär. Och, mm. och, och Bryter man mot vissa lagar och regler, och nu, nu säger jag inte att det är perfekt i Sverige för det är inte det jag menar. Utan jag menar att vi måste ha ett som åtminstone strävar efter allas bästa. Eller i alla fall kan lura de som strävar efter alla För det här kan inte lura någon längre. Mm. Nej, vi måste ha ett bättre helt enkelt som ska faktiskt är ärligt och strävar det allas bästa. Men då, då kan man väl tänka sig att då blir det blir ju handlingar och det går inte att döma folk kollektivt på det viset. För då är man ju ute på den här hala isen direkt. Det, går, det spelar det ingen det. roll om man är jesuit, murare eller satanist eller vad fan det nu är liksom. Skriv... Men, ja, du har två, ja, två gubbar. Båda har skurit halsen och en liten unge. Den ena är satanist och den andra inte det. Gör ja, det är någon skillnad? Nej alltså... ja, jag tycker inte det. De skär halsen av ungar. Varför de ja. gör det. Det är ja. ju högaktningsfullt. Fan helt enkelt. Det är ditt jävla problem. Mitt problem är att de skär halsen unga. Ja. I det här fallet. That's it. Om, de är, om de gör det för att de är Satanister eller för att de är svenskar eller. så so what? Det är ja. inte det som är grejen. Nej. Det är grejen. det de gör som är grejen. Varför han gör det? det? Ja det där är lite konstigt alltså att det där ska vara så svårt att ta till sig. Alltså det, och jag, jag försökte ju för, ja inte vet jag, men tio år sedan ungefär försökte jag ju mer, det finns bara människor och beteenden. Ja det kan och, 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 och visst. Det körde du snabbt när för tio år sedan. Ja. Och, och, men det här, det här blev ju lite sådär för de som inte fattade vad jag sa. Då var det ju liksom rappakalja sådär. Ja. Men de som fattade de blev det världens jävla liv på alltså. För det innebar ju då liksom, vadå, ja, vadå antisemit, liksom? det är det där jävla beteendet som ja. de håller på att bilda någon jävla ekonomisk liga ja, liksom. Och, och, och så fort man gnäller på den här ekonomiska ligabildningen, ja, då är man antisemit. Ja. Liksom. Ja, ja, ja. Det är samma det här med sociopater och psykopater ja. och hej och, och bla, bla, bla. det är beteenden. Ja. Bara. De är mer eller mindre egoistiska. Ja. Men vad bara hålla på ja, Han är nog mer psykopat än sociopat. Han är skadlig för andra. Ja. Oh. Det räcker så. Ja. Oh. Han ska ha halsen och Om det beror på att han är sociopat, satanist eller bara dum i huvudet spelar roll. Han ska fan är Vi måste mm. åtgärda det. Vi måste mm. det. Är det är lite sådär alltså. Ja, det är det. Det är inte det sämsta du har sagt. Att det bara finns människor vid DNA. Nej, det tror inte jag Nej, inte. Jag har sagt några, några dåliga saker också. Ja, I min värld så är det inte de bättre sakerna. Ja, har du har ändå ja, sagt ja. ganska många, många Och, och, och ja, med en svensk översättning då, alltså det, det är så här att märk mina ord till sista bokstav, alltså när jag säger att det är en stor del av individens utveckling att släppa de här vi vet vad demokrati, var börjar och slutar någonstans? Vad är det för någonting? Va? Hur upplyst om, medveten om vilka beslut, grunderna, konsekvenserna och så vidare. Eller ska alla få? Ja men då så, då behöver vi inte ha någon myndighetsålder heller antar jag. Nej. Som sagt vår demokrati är det enda systemet där två idioter kan rösta ner ett geni. Mm. Det ska, man, det ska man inte glömma. Med det sagt så är jag för det här med demokrati och rösta, absolut. är ja. precis som du säger, det kräver fan en upplyst och medveten befolkning också. Ja men så är det ju. Ja. Annars kan vi lika väl ja. ha treåringar som får rösta också mm, Men det skiter vi nu och så går vi vidare. Ja, ja. Och vi tar herr Sjojgu då, försvarsminister i Ryssland. Mm. Han har en lång li li lista med saker som har hänt här och ja det, det är idel framgångar för Ukraina alltså. <laughs> ja men så va. Man, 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 man kan... förstår varför Pissar på Kivik i pension faktiskt. Ja, ja. Ja, ja. Nu, nu har de vunnit samhället. Ja precis alltså. Mm. Ja. ja det är som det är, kort sagt. Och sen kom den en konstig grej på i flödet där idag. Och, och jag är liksom inte riktigt på det klara med det där alltså. Jag tycker det ser jättekonstigt ut alltså. Det handlar om kvisslingen i Norge. Aha, och, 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 och vi vet ju det där liksom att. Det, det var mycket, det är ju jävla massa grejer som är konstigt med Norge alltså. Ja alltså. Megakonstigt alltså alltifrån norsk hydro och vi har. Äh... Norges relation med Sverige är ju konstigt. Ja, ja, ja. men också, och så har vi det här med Birkeland. Vi har Mm. Atomforskningen, vi har alltså, ja, så har vi den här uh, Jens Christian Hauge och, och kärnvapen hos Israel och det är ju liksom ett jävla, <tryckligt> ja, hela ett jävla liksom, ja. Det, det... Norge är hårt sammansatt med Sverige. Ja, alltså det är, så. är något otroligt sammanvävt. Alltså det har ja. aldrig varit Någon annan De ja. spelar någon mystisk eh, roll där som de inte har klart för sig själva. Det är alldeles de... uppenbart. Den där ja. unionen som upphörde då officiellt, det var nog bara på Mm Ja. Men med den här då och han var ju då nazistledare i Norge. Den här, alltså. mm. Men det en sak jag är jag helt jävla säker på. Ja. Det var inte jävligt många nazistledare som hette Abraham i förnamn. Nej, jag reagerade också på det. Också, han hette Abraham. Mm. Utan att veta något mer än så. Men, jag men vad är, också, jag är jävla märkligt? Ja. ja. En annan såg man också kan man säga så här. Det är ju det är ungefär som ett hit. Det, det, det som jag har sagt förut. Så jag tror att Hitler faktiskt dog och varför tror jag det? Därför hade jag varit Wallenberg så hade jag inte haft han honom levande. Det resonemanget kan gälla lite för kristling också. Mm. Han avrättade stämningen omgående. Ja, ja det blev ju så. Mm. Och det sista han sa tydligen. Att han var oskyldig. Mm. Mm. Så kan man ju säga. Mm. Jaha. Det fanns ju budgetubåtar så frågan är väl eh, om det kanske finns budgetterrorister? Den frågan har du svarat. Ja, det fanns ju bud budgetnazisten också. Ja, så var det med den saken. Alltså. Den ja. Det var mycket budget med mm. och, och Christer Gardell öppnar för flytt av Ericsson och ABB till New York. Det var väl storsint av honom. Mm. Han kom på den idén själv. Han var vuxen han bara... Ja men så var det Ja man vet ju inte. Faktiskt. Ja. Ja. Där, det enda var är Eriksson. Jag menar vad fan. Vem har haft kontrollen officiellt om mm. Eriksson sen, vad är det? 18 eller 19? Ja. 19 var Ja, DN skriver i det här om domen mot Noury, rävsax för svenska regeringen. Mm. Det, som Schultz, det som Schultz var inne på alltså. Och... Helt oplanerat? Ja, ja. ja du, visst. Hamid Nori döms enligt principen om universell jurisdiktion, ett redskap som ger rättsväsendet möjlighet att ta upp krigs och människorättsbrott, även om brotten begåtts i annat land. Tänka sig alltså! Ja. Den nu 62-årige Noury har en underordnad roll när fångar i Iran avrättades utomrättsligt, mördades i juli-augusti 88. Ja, konstigt alltså. Men, men nu verkar det alltså som att man ska liksom... Eh, mm, Dömer honom ändå och det innebär att man öppnar ja, för att... Ja. Det innebär ju att de öppnar, ja. som jag sa innan. Mm. tog de rätt så är de andra. Ja Ta de som mm. rätten att döma andra, medborgars, mm. eh, andra länders medborgare för saker mm. de har gjort det. Mm. Ja, men då, ja, Det blåser sydliga vindar för en del då alltså. De ska ner till Pandemonium och smaka på vitriollukten helt enkelt. Mm. Och en annan som det blåste för här var en bild på falken som jag seglade Jag var då i styrbords-förtopp eh, alltså. Det står, det var att stå en gubbe där uppe på någonting som heter Salningen. Där uppe stod man ofta och man, man var utkik där helt enkelt. Och man, där jobbade jag på den där plattan där uppe. helt. jag bli. Ja, fy fan är jag lite nöjd med att se en, hel, en hel jävla sommar. Jag segla biskaja, genom Biscaya och såna här grejer. Där uppe. Ja, det, det sväng. där kan du svänga lite där uppe faktiskt kan man säga. Ja du, det rör sig mm. inte mindre än vad det nere på det. <laughs> äh, äh, jag hade ju sån här lite så där, jag hade nästan demokratiövningar med matfördelningen en del så Jag vet vi gick ur Kil Kilkanalen det var jävligt krabbskön om vi kom ut där. Vet du. Och jag, jag hade väl tagit lite mer i min beskärda del som man skulle kunna säga. Så. Mm. Du var hungrig? Ja, ja visst. Och det kan man ju säga, det var en jävla risotto. Liksom. Jag kan säga den kom ju... Ja, den, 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 kom, <laughs> den, kom, den kom ner från de där dryga 20 metrarna, eller vad fan det var upp liksom. <laughs> Ah, oh, fy fan! Ah. Fick du skrubba däck sen också då eller? Ja, ah, det, var, det var väl lite... Det fick nästa va. Ja. röj då. Ah. det. Ja. No. Så det alltså. Och så har det blivit strul med valet i Tyskland, där i Berlin. Det verkar gå väldigt konstigt alltså. Och nu har en sån här konstitutionsdomstol beslutat att det federala valet då i Berlin måste göras om då i 455 distrikt. och Det är 31 mer än vad Bundestag <går> beslutade om för ett år sedan. Alltså. Det verkar ju som att man har skjutit upp det här på något vis. Jag tror det beror på? Oh. Timing. Ja, så jag har... <går> Ja, ja kort, kort jag har det, det, är det. det är därför man skjuter ja. upp det. För det var en annan tid som passade bättre. Det kan vara så. Det, det behöver inte vara så. Då? Nej, det, nej, nej, nej. nej. nej och, och det här, I sådana här sammanhang när man ska analysera sig då är det bra att kunna lite så här spelteori kan man säga att det heter då. Mm. Och då finns det lite olika, så här chicken's race. Och chicken's race var till exempel att Torbjörn Feldin han lovade liksom att om det blev si eller så, så, här, så här, blev det si, då skulle han minsann göra så här, då skulle han Ja, begå öppet självmord eller vad det nu var. Han panta in sig så alltså, hårt som nej, fan nej, nej. och sen märkte märkt att han höll på att torska. Och, och det Ch chickens race det är för amerikanska det här med att man ska åka mot varandra och den som ja, svänger sist vinner då. Men, och och, och Torbjörn han, han... Ja men eh, Torbjörn Feldin. han, eh, man säger då att han slängde ut ratten genom fönstret då. Och, och när han märkte att han skulle torska då plockade han fram reservratten liksom. Det var det som hände. <laughs> reservratten? Det har aldrig hört i uh, uh, man, man skickar ratten genom fönstren när man kör i Chicken's Race alltså. Mm. Ja, det är det. Här, men att man har en Det är länge problem att kasta ut den när man vet att man har en Nej, men precis alltså. Det förtar lite av poängen. Ja, men det vet ju inte alla andra. De tycker man är tufft. Mm. Ja, ja. Han man kör mot kommer ju också tro att man är jättetuff. Liksom. Mm. Och nedersta raden på allt det här enligt Douglas McGregor är att en elitklass eh, som eh, cirkulerar runt Washington, London och New York. Och, och det är väl sant alltså. Det är väl där det cirkulerar runt. runt. nej men Det är ju så det är. Och, och det är ju liksom lite grann den, den verkställande delen av den djupa staten. Vita mm. handen. Och, och... och det är också precis som du skriver där, plus vad han skrev. Mm. Det var Men den, den finns liksom ovanpå det där. Men den måste vara kvar där uppe och den måste vara försedd med två ventiler, så här. Eh, eh, alltså tryckventiler. Mm. Så man kan öka trycket i pyramiden ner. Och, och man kan tömma trycket allt efter behov så det blir gliper i strukturen. Och där kan man då segla upp med egna som människor som, som om en händelse råkar befinna sig på rätt plats rätt tid med rätt utrustning. Så alltså. Mm. slumpen slår till. Som ja precis och, och det är väl lite bra sådär. Ja, mm. ja. Sen har ju du hunnit in med en kommentar där ser jag också faktiskt och det gäller då ja, det här med revisionsbehovet av den skandinaviska historieskrivningen under inte minst då andra världskriget. Men vi får nog finna oss i att det går lite längre tillbaka. För och, ja. Men det, nu nämnde mm. han bara just andra. Men mm. ja, han är nog inte helt medveten om att det går ner till iranska <laughs> oh, En gammal grejer. Mm. Han känner nog fram till Axel Rosenstierna. Ja det verkar ju vara en skamgräns nästan alltså. No, du, eh, Magnus Bergman har gjort en låt idag. Den hörde jag, den var en fin låt den här. Lite julig ja, nästan. fina låtar, okej. Okay. Ja, ja. men den var lite julig faktiskt måste jag säga. Okay. Mm. Alltså. Ja, Det måste jag... Ja, ja. faktiskt. Kopplingen till Jönssonligan var bra tyckte jag. Okay. Och, och alltså, rys... jag inte rot, alltså. ryssarna ska liksom ha slagerfestival nästa år då som mottävling då. Och Det här fanns ju tidigare då i kalla krigets skugga, Intervision Song Contest. Det var ju du som plockade fram jo. det där. Ja. Men det var, jag hade ju redan det där inlägget som jag lagt som kommentar, den där långsmala grejen alltså. Mm. Och, och, det hade jag tidigare alltså. Och, och dessutom så hörs det genast röster om att Israel ska inte få vara med i Eurovision Song Contest. Och vem vet, det kan alltså, kanske... frågan är om Israel ens finns då? Ja, det, det kan man fråga sig. Alltså. Och det där och det heter ju ändå Djur och sång, alltså i Europa mm. och Israel är inte en del av Europa. Alltså, redan det borde du vara Men nu har Ja, Det där är ju vad det är ändå. Ja. Och i Svenska Dagbladet igår kom det en dramatisk drapa alltså. Ja, det är civila försvaret? Och, ja och, och, och kan detta då möjligen bero på att i princip allt är genomsyrat av korruption? Eftersom det är valutafinansiella systemet som styr ekonomin är skuldmättat och, och det verkar precis som att det är en förvaltningskris i vardande Big time alltså. Mm. <laughs> okay, mm. och, det, och den här texten är ju inte nådig. Alltså. Det civila försvaret Nej. ska byggas upp från i princip noll. Vi har inget sånt alltså. Nej. Men trots larm har inte mycket hänt. Därför vill försvarsberedningen att MSB eh, görs om, erfar SvD som Ekot var först med att rapportera. Cyberförsvaret ska bli en egen myndighet. Eh, ja, man kan säga att cyberförsvaret, det är väl liksom det omfattar ju alltihopa då. Ja mm. Det är inte mycket kvar. Man kan väl säga att de andra försvarsledarna gör inte så mycket utan cybertillgång. Nej, nej. <laughs> civila försvaret är dött, begravet och förmultnat. Försvarsberedningen har analyserat både öppna och hemliga rapporter. Ja, just det. det får de göra kanske. Om den svenska civila beredskapen. Klockan 16 tisdag eftermiddag presenteras dess rapport och med förslag till regeringen. Det för civila försvaret är både dött, begravet och förmultnat beskriver en källa läget för SVD. Det är alltså inte så jättebra alltså. Och då, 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 då ska man veta att den nya arméchefen talar om att gruppera fram alltså, mot öst, österut. Alltså. Och det känns ju som att det finns en hel del saker att tänka på också. Kan man säga. Mm. Andra talar om att utgångspunkten i princip är från noll och att beredningen är kritisk mot i princip alla delar av den civila beredskapen. Det handlar bland annat om beredskapet att kunna klara sig om drivmedelsleveranser, tillgång till läkemedel och livsmedelsproduktionen påverkas. Inte minst handlar det om vårdens beredskap där antalet vårdplatser snabbt måste kunna öka. Trots att det i år har larmat som låg civilberedskap har inte mycket hänt, säger en källa. Bland annat pratade en tidigare försvarsberedning om behovet av civilt redan 2020. Men om det här har varit planerat sedan 1980-talet ungefär, vad som ska ske nu, då kanske inte de var en större finess med att hålla på med en massa trams i fel ände, om man ändå måste få med sig alla rötterna upp först. Så kan man säga. Det viktigaste förslaget för att få till en bättre civilberedskap är att göra om Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB, som ska få tydligare fokus på civilt försvar, något som Sveriges Radios Eko var först med att rapportera. I rapporten förs ett resonemang om att det är läge att se över myndighetsstrukturen eftersom MSB är byggd för en annan tid än den vi lever i idag, när Ryssland har invaderat Ukraina. Ja det kan man ju säga, det är ju en sån sak, men frågan om de har med så mycket att göra? Det är mindre klart alltså. Ja, samtidigt är det oklart vad Ryssland har gjort också egentligen. Mm. Vad vi har hört att de har gjort det vet vi nog. Men, men, det vet ja. Samtidigt. men Ska vi tro på det, eller inte? Ja, det är inte? Det, mm. det kan vi lämna. Samtidigt föreslås att cyberförsvaret som idag ligger under MSB ska bli en egen myndighet. Alltså MSB föreslås byta namn till något i stil med civilförsvarsmyndigheten, uppger en källa. Rapporten ska också förmedla en känsla av allvar och att alla delar av samhället måste genomsyras av en kultur där totalförsvaret måste vara en del i all planering. Rapporten visar att det är på riktigt, säger en källa. Försvarsberedningen består av representanter för alla riksdagspartier. Socialdemokraterna uppges ha av en avvikande mening i myndighetsfrågan. Ja, det tror fan Om man har haft makten sedan 1932. Mm. I det här alltså. Ja. Då kan man väl säga så här att har man inte hunnit institutionalisera korruptionen sedan dess. Då har man en hel, hel besättning, alltså. Ja, ah, Då uh. mm. var ju målet aldrig att göra. Det, fall. Mm. Det, det, det här är liksom som det är nu alltså. Och, ja. kan man säga så här och se till vilka lösningsmodeller det här finns och varför vi har gjort den här proposition 74. Mm. Och det kan nog vara så här att någon form av betonar det historia. Det är nog inte så att Polismyndigheten är de är ju ändå en del av totalförsvaret, det måste man ju erkänna. Och Det måste man nog säga att det reguljära försvaret också är en del av totalförsvaret. Mm. Svårt att... Och nu verkar det som att de här, de här myndigheterna har liksom snubblat på sina egna skosnören rätt så rejält. Va? Och sen har man efter, efter det snubblandet då, så har man anpassat den här överorganisationen MSB då på något vis till de här två snubblande fyllorna. då liksom. Då, då kan man säga så att ska man räta ut det här då kan man ju säga så här att då behöver man ju lite förvaltningsassistans. Det är det första man kan tänka sig då. Man måste ha hjälp med statsförvaltningen. Ja och man måste ha då tillgång till lagstiftning som gör att man kan göra avsteg från den svenska lagstiftningen för att kunna införa sådana lagar som gör det här mer anpassat till tiden, Det vill säga, det de säger här då, det beror på ryssarnas invasion. Man kan säga så, men det är ju ett annat sätt. Göteborg, ja. ja, men det kan man säga då, så får man ja. några till med sig alltså. För det är ju ja. det det här handlar om. Ja. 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 Och, och där måste man liksom också tänka till, vad fan, ja, det, ligger, det ligger liksom, det är klick, klick nu alltså, det är väldigt sådär Tydligt. Min tanke går lite gärna när jag läser den artikeln, alltså då går tanken lite grann för min del att alltså, när Trump är president igen mm. och Putin fortsätter ha onda ögon och kärnvapen, vad ska svensken göra då? Det kan man ju fråga sig. Och sen också Alltså, skulle Ryssland kunna ta att Trump tar USA ur Nato som en konkret fredsgest? Det där fattar jag inte. Vad sa du en gång till? Skulle Ryssland kunna ta det? Mm. Ja, men det är klart de kan ta det. Ja, det är klart de kan det. Vad ska ja. Sverige göra då? Vad jo, men det är, inte, de är det är ju inte det som är grejen i det här. Alltså, man men, kan ju, det nej, men nej, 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 har nej, nej, ju nej, Men nej, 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 nej det har det USA också. Båda parterna är bekämpta av att Sverige stöps om så att den här jävla dragsådden med det här rättssystemet inte mm. uppstår igen. Och det mm. är ju vad de kommer göra. Vi kommer få ja. ropa hit och fick... USA och vi kommer ja. få ropa hit Ryssland för att eller, ja. eh, USA fick... ska komma härifrån. Alltså. Ja, väst, och fick inte Donald Trump en fotboll utav? Jo. Och... Ja. ja, så alltså. Men är det någon som undrar vad som kommer att ske? <laughs> Nej det finns inte något som, men hur, hur den här så att säga, hur det är upplagt då så säga, det, det, mm. kan ju, det kan ju folk vara lite tveksamma till. Men nu när, när, när sådana här artiklar kommer då blir det i alla fall rätt så tydligt mm. vad det här är och vad det handlar om alltså. Och Ericsson är naturligtvis i fart igenom, det är telefonbolaget, i Peter alltså. Och det lägger oss över myndighetsstrukturen eftersom MSB är byggd för en annan tid än vi lever i idag. Ja. Vad kan myndighetsstrukturen och utformningen ha varit avsedd för? Det ett fråga, ja, det kan man säga. Mm. Ja. Och, och den har varit avsedd för att Casino Cosmopol ska ha, kunna ha brister i arbetet mot penningtvätt eftersom de här kasinorna, de... Äh, ja, konstigt. <laughs> Men du, vet du vad? Bra. Vet du vad? Då, då, det fanns ju en sån här stor operatör då på, på sp svenska spelmarknaden på den tiden. På krogkasinon och såna här grejer. Och det fanns ju rena spelkrogar som Monte Carlo och, och King Creole var det också. Och då, och ju, krogen jag hade var också sådana. Tungt spel alltså. Så. Ja, men, men och Cherry Casino var en sån ledare. Men så var det så konstigt förstår jag. För då, helt plötsligt då så, då får då svenska staten för sig och på något vis att de ska ha kasino dem mm. och de också. Och jävla skumt det där alltså. Ja. Och så bygger man de här då tre stycken eller fyra kanske det var. Ja, i, I olika städer där det fanns mest svarta pengar alltså såklart. Sundsvall, mm. Stockholm, Göteborg och Malmö. Malmö jag tror jag det var. Ja, det var. Jag, tror, jag tror det var så. Ja. Tänk alltså. Mm. Och då så tänkte man lite sådär alltså. Men det var ändå, inte bättre förstår du? Utan det som händer då det är att, att Bill Lindvalls son då, han som grundar Kärrö då, Pontus Lindvall. Ja, han startar det här med, med, med internetspelet. Betsson alltså. Ja visst. Ja visst. Ja, ja, visst. ja då startar han det. Och, och det blir en jävla hit förstår du. De har, får jättemycket kunder. Allihopa är verkliga ja. också. Ja, men, men, och jag, jag ska väl erkänna då att jag hade någon form av insyn i den här typen av verksamhet och sådär på den tiden. Och, och kanske inte så jävla lite heller. Och det, var, det var väl inte så mycket snack om att det var mycket svarta pengar i, i det här spelet, alltså krogspelet. Alltså folk hade det var inte liksom löneslavarna som kom. Ja, ja, alltså jag menar, halv fyra en söndag eh, eller måndag morgon då. Det är inte stort av hållbarheterna. Nej, nej, nej. Det hände inte så, så ofta. Så det var inte mycket lönefolk. Det det nej, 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 nej. Söndagarna huvudtaget var ju sån dag. Liksom. Mm. <laughs> Söndagar var de ja, ja, visst. Alltså. Det, det var ju liksom som det var. Mm. Mm. Och, och här har man nu kommit på då att Casino Cosmopol som istället tog över det där uh, spelet då, uh, som var tid helt helt hållet och dominerade det. De har alltså brister i arbetet mot penningtvätt. Man undrar ju liksom. Ja, vad ska man säga alltså? Man, det är tur man sitter ner som att man inte mm. ramlar omkull av förvåning. Ja, men precis alltså. Och, men då ramlar vi omkull av förvåning nu då när vi säger... Alltså, klockan, okej, efter <laughs> <Sundsvall. laughs> efter bilfusket i Sundsvalls kommun, ett avsked och två varningar blev det det där då liksom. Ja, och, det ska lära dem. Ja, precis alltså. Och, och jag, jag blev lite upprörd där och jag eh, skrev så här. Tänk att det aldrig blir några konsekvenser. Vad kan det möjligen bero på? Och, och lite förvaltningsassistans med dramatiska konsekvenser som lär människor ut Eller att hut går hem kommer att behövas när de väl ber om det alltså. Och, och det här är helt bedrövligt alltså. Det blir inte ett skit alltså, av det här alltså. Nej. Och, och, och Befolkningen i Sundsvall reagerar inte på det där. Det kan du ju bara glömma liksom. Och, och, ja, ja, jag får säga som Eriksson säger här, det är lite Monty-pytoniskt. Ja. kanske. Ja. Ja, det är närmast Diplotagras, nästan alltså. Ja. Absurt, ja, då, absurt, skräckfilms... Ja, skräckfilmsinspirerad och helskruvat. Ja. Bizarrt, komiskt alltså. Ja, ja jag håller med Peter fullständigt. Det är ja. helt bizarrt, alltså. Det är absurt och bisarrt. Ja. Det är en jävla kafka om i Ja, men lite så alltså. Och och, ja. och Trump planerar att radikalt reformera den amerikanska utrikespolitiken enligt Reuters, skriver RT. Han kanske tänker dra sig ur NATO? Eller? Mm. Ja, det står ju där. Trump kan, lämna... Det. Ja, Trump kan lämna NATO, Reuters. Aha. ja Ja, jag har mm. kritiserat dem förut så det, mm. det kanske man inte ska överraska. Om det är så. Mm. Men, mm. Ja. Ja, det det, men han blir ledsen då. Ja, han blir väl det tror jag. Mm. så kan jag. Ja. Ja, ja, väldigt, väldigt speciellt. Ja. Och sen kommer, kommer vi in på de här riktigt jävla konstiga grejerna alltså. Mm. Och jag har skrivit så här, det här handlar om att eh, först var det sådär äh, jättekonstigt det där med, med isen. Som inte lägger sig på djungan. det var ju mellan 15 och 25 grader hur länge som helst, alltså i veckor. Ja, det är alltså till och med Vattenfall, Jag brukar frysa i dem jävla... Ja. Ja Så. men det är inte djungan eller sådär. Det där, just, just den delen av djungan där, där är ju smalt och där med väldigt ström. Men som jag sa till och med Vattenfall brukar frysa när det är 20, -20. Mm. Mm. Men, men det innehåller en massa grejer här som är lite sådär uh, undligt alltså. Mm. Mm. Faktiskt rent ut sagt. Tarmaskan? Ja lite grann får man nog säga. Och... och... Vi säger så här, kanske världen behöver ett museum för att minnas varför det blev som det blev med allting. För vi vet ju alla att det här kommer att gå mot den stora kärnvapenkonflikten. Mm. Vi måste rusta upp till dess att människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapen. Ja, så. Det kommer alla ihåg. Och, och kanske är det så att det här med kärnvapen i sig måste redas ut till delar eller helt. Då, Och då, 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 då är det, kommer vi in på det här med Permaskand igen. Permaskand ligger på samma plats som den fabrik som tillverkade de här membranen till förgasarna till flyg, propellerflygplanen Och då, då kan man ju då sätta det i analogi med det ja, Conny sa att han, han kom i sån julstämning när, när de här SK60 skulle flyga sin julgransflygning. Ja, men nu ska de sluta med de här jet. Och nu ska man börja med propellermotorer och förbränningsmotorer igen då istället. Och det är ju nästan som man undrar, inte det? Är lite konstigt alltså. Men hur som helst. Vi är jättebra på att tillverka membran till plan alltså, förgasarna där. Så. Mm. Men hur, som sagt då. Ett museum överallt här och då finns ju den här fabriken och så finns det järnvägar. De är häpnadsväckande så renoverade de dem här för, leden för några år sedan alltså. Och de håller ju rätt länge de här järnvägarna. Så jag tänkte, man tänker då, vad fan, varför gör man en sån grej? Det används ju ändå inte liksom. Men om man tänker sig skulle det vara ett museum då kanske? Något. Jag vet inte. Men i alla fall någon form av sån där grej. För det är ändå kärnan. För det var där den här gummifabriken eh, var, låg då som, mm. ja de forskade ju så mycket där. I de det, ja. ja Men de, spar, de var så bråttom med resultaten så de antecknade ingenting. Så de, äh, ingenting. Exakt. Mm. de forskade in i helvete och mm. producerade mm. Alltså brottom, dokumentationerna dem mm, mm, mm. och bråttom så dokumentationen gav de fan i. Lika bra det är för hela, hela, hela vet, fabriken small de ju småbilar sen. Det var ju det alltså. Och, och det här kanske är bra att minnas så när flygvapnet ska återgå till propellerdrivet då, för skolflyget. då och, och inte nog med det utan det här ska säljas nu och då kommer in en annan lirare i det här, det är inte Harald Mix. Och Harald Mix är idag verksam som delägare i riskkapitalbolaget Altor, han, som han var med och grundade 2002. Och Innan dess var han ansvarig för investeringar i Sverige och Finland för Industrikapital som han var med och grundade 1993 efter att ha verkat inom finansbranschen i USA sedan 1983. I, idag är han då styrelseledamot i annat Sverige-Amerika-stiftelsen, Lindorf, ja, ja. Dustin, Dynapak Nobia och IF Bromma, pojkarna. Men den här Amerikastiftelsen där alltså. Mm. Framförallt vilka som var med och startade den. Det är ju liksom väldigt speciellt får man säga, tycker jag. Ja, ja absolut. Nu kommer inte jag ihåg exakt namn men det är många av de gamla målningarna. Det är flera år sedan vi var och kollade på det där med amerikanska... Medan, medan, medan. Ja. ja, hur som helst då, så här. Tillsammans med Karl-Erik Lagkrans, grundade har Almix 2014 bolaget Vargas Holding Vargas har bland annat grundat batteritillverkaren Northvolt och det planerade fossilfria stålverket H2 Green Steel. Företaget Altor PCA har lagt ett bud på Permascan DAB. ett bud som Permascan styrt, så rekommenderar aktieägarna att acceptera enligt ett pressmeddelande. med huvudkontor i Ljungaverk kan bli uppköpt av Altor. Nyheten att Altor PC lagt ett jättebud på Permascan med huvudkontor i Ljungaverk offentliggjordes under tisdag morgon och ett bud på aktie ligger 17 kronor i ett pressmeddelande från Altor. Ja. Och det här innebär ett värde då på en ja, miljard då. Faktiskt. Eller, ja, eller hur fan står det? När det står lite konstigt. tusen ja, och... ja. 008 miljoner. En miljon. Ja. En miljard, åtta miljoner. Mm. Så Och det där är ju väldigt eh, speciellt alltså. Och lite så med kommentarerna då. Hur reagerar folk? Ja, någon tycker ju rädd om jobben i Ljungaverk, de åtta, det är då, vad fan det är ju ingenting liksom. Sådär. Men det är det som är lite speciellt. Sådär, det måste ju vara något mycket större. Det kanske kan bli mycket fler jobb i det där. För det, igen, det gäller hela historien om atomvapnet alltså. Och den här fabriken finns ju kvar, den ligger ju bara på andra sidan älven. Mm. Det är liksom inte många meter därifrån. Ja, nej, och det är bra vatten. jag har ju. Ja. Och Jättespeciellt alltså. Om vi tar de här Svenska Amerika stiftelsen då, bildades 1919, mm. alltså i slutet på första världskriget. och... Det skulle stärka relationerna mellan Sverige och eh, Amerikas förenta stater, Kanada, lades till 50. Och ja, vi kan börja med den här historien då? Ja, Det var Nobelprisvinnaren och kemiprofessorn Svante Arrhenius. Alltså. Nathan Söderblom är ingen liten kändis i det politiska Sverige. Hjalmar Branting är ganska så alltså, okänd. alltså. Ja, det är socialdemokratins grundare alltså. Mm. På tal om att bära sina kors. Mm. Jakob Wallenberg ja, och The Svedberg. Det är en sån här uh, kemi och atomfysiker. Han heter egentligen Theo Svedberg. Alltså The Svedberg blev det internationellt. Och sen var det då lite konstnärlighet också. Då var det Selma Lagerlöf och Andersson. Jag vill påstå att uh, så mycket starkare än så kunde inte landet prestera. Vid den här Inte tiden. vid den tidpunkten. Nej, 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 nej. Det, det får man väl nästan säga. Det får man faktiskt nästan säga. Det får man nästan säga är så jävla prominent det bara går. Och där sitter alltså den här Harald Mix då. Men man undrar ju liksom va? Och, och som sagt det behövs nog ett museum här. Och Sådär på något vis. Man får nästan... Det hade nog varit till mäns mänsklighetens gagn. Mm, mm, ja, mm, mm. ja mm. grönt stål ja. ja. Och man, man, jag skriver så här. Om Harald Mix startade gröna, gröna ståltramset som är en ren blåsning och dessutom Northvolt. Då ser det ju mer ut som att han är Ja, ute och tar sikte på masspsykosen kring atomvapnet som har liksom en kärna i Ljungaverk. Mm. Och då kommer vi tillbaka till det här med Lise Meitner. Vi kommer tillbaka till Christian Birkeland och hans resa till Japan. Och en sak som är otroligt fantastisk i det här det är ju det faktum att både Japan och Tyskland började med sin atomvapenforskning i april 1939 och mm. köpte alltså tungt vatten ifrån Ljungavärk och Rukan. Mm. Konstigt alltså. Och det var Rukan som blev historiskt mm. Mm. Ja. Ja, ja, när det ja. Och de hade uppnått då fem promille av sin kapacitet på Northvolt. Ja, ja, det var något sånt där ju. brant på månen fem ja. miljoner på tre månader. Ja. Mm. Och Harald Mix där ska sitta ihop med Handelshögskolan. Jag har inte kollat det. Ja. Det, där är, det, det kan inte vara så att det här bara händer sig alltså? Nej, äh. det är svårt att tro. Och första försäljningen av den här anläggningen då, Hermascando, eh, såldes det av Axo Nobel. Det var 12 och det var precis när, ja, i samband med att kriget i Syrien bröt ut. Bröt ut tolv? Ja det, var, det, det det, gick, Nej, det bröt ut tidigare sådär men ja, det alltså, ryssarna... Ja, det så ja. i mm, alltså, det? De satte de in foten där. Mm, så, mm. Det. så är det. Alltså det blev en internationell grej så då var det inte liksom bara... Ja. Syrien vände ett håll kan man säga. Ja, ja precis men det var, då var inte bara budgetterrorismen då som var i fart då, då blev det riktig reguljär verksamhet också. Ja, det blev på då, då började det här spelas åt andra hållet där, på något vis. Ja. Ja, och det här tror jag är, är, är liksom... Mm. Och en Sebastian undrar varför jag tog bort hans kommentar, därför den var så OT, och topic Så därför tog jag bort den kommentaren, det var inget allvarligare än så. Alltså. För tanken med de här eh, kommentatorsfälten, det är ju att det ska leda tankarna vidare någonstans mm. och skapa så att säga ett bättre utgångsläge för betraktelsen. Det är ju själva den pedagogiska målsättningen med de här övningarna. Mm. Det får vi gärna Och, och, och den, den bedömningen gör ju, på min sida gör jag den och på nej. era sidor gör ni den. Så är det liksom. Mm. Så är det. Så är det. Och, och sen får man ju själv bedöma vad som är, är rimligt och inte. Men det är liksom mitt självändamål att uh, spamma trådar där. Det går inte något bra alltså. Själv har jag nu mm. några veckor med mm. att jag stänger av kommentarerna på min Mm. Jag kommer väl att släppa på dem igen men det har ganska ja. Hur som helst, alltså, ledande kedjor höjer diesel och bensinpriser var en rubrik på Dagens Industri. Och då så är det en underrubrik <tryck> Stockholmsbörsen stiger, Per Maskand rusar efter det här budet. Ja, ja. det är så det När mm. det finns så mycket pengar i systemet som man kan mm. höja drivmedelspriserna. Det är klart att börsen måste gå upp också. Mm. Ja, den. precis. Så ledande drivmedelskedjor höjer sina priser på diesel och bensin. Alltså. Ja. Mm. Mm. Och... Får ni svenska folket, god jul! Mm. Regeringen vill ändra i spelförordningen för att stoppa matchfixningen. Mm. Men den här experten på matchfixning, han tyckte ju inte det var så bra med Stockholmsbyråkratin, sa han uttryckligen. Han är en engelsman. Han hade ja. ja, 350 år och ja, han... förstört hela världen. Mm. Ja, han var hyfsat missnöjd med ja. det där. Och det handlar bland annat om att låta Spelinspektionen inrätta en plattform för informationsdelning i syfte att Sverige ska uppfylla kraven som ställs i den så kallade Maccholini-konventionen. Där vi alltså inte några ja, vi fyll, uppfyller helt enkelt de kraven av någon anledning. Och, och det kan man säga så här, det har nog inte så lite att göra med den verksamhet som bedrivs på Malta av till exempel Betsson. Det skulle kunna ha ett samband skulle jag kunna ha. Ja. Kunna ha. Mm. Sådär. Man ska inte utesluta det. Nej. Och, och för arbetet mot matchfixning stärkas ytterligare är viktigt att ansluta Sverige till macolini och att utöka informationsutbyte vid misstänkt matchfixning säger finansmarknadsminister Niklas Wykman, Moderaterna, i ett pressmeddelande. Och, och det kan man väl säga alltså. Ja, mm. ja, Även den leveransen absolut. Mm, man kan säga att det är ju närmast häpnadsväckande att det har kunnat gå så länge som det har gjort. Ja oh, det är det. Det är mycket som är häpnadsväckande att det kunnat gå så länge som det mm. Men det beror ju på informationsrörligheten. Mm. Ja, och Danmark köper stridsfordon 90 som de ska ge bort till Ukraina och jag är inte säker på, men det en sak vet jag i alla fall. Att det... Det står så här vi kommer att använda den industriella förmågan för att säkerställa leveranser av nyproducerade stridsfordon 90 till Ukraina. Då kan man ju säga så här det blir ju så då att de producerar inte... De, de... De, de... de annat! Nej precis! <laughs> de är upptagna helt mm. enkelt! Och precis som du skriver också där och, och, som kommentar. Det finns ingen i hela världen som kan tro att den där produktionen gör någon sån här skillnad för borta i Ukraina. Nej. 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 Det, så, det så, så, så och, när till och med Paasikivi säger att det blev fel allting. Ja, då, ska, då ska vi producera för Danmarks räkning så att de kan ge bort det... Ja, nej, det, är, det är helt fenomenalt. Alltså. I, I rimlighetens namn borde det vara så här om vi gett bort en massa vagnar själva nu. Ja, mm. Då borde vi behöva ersätta dem. Vi producerat oss själva Det borde ju vara så ja, ja precis. Ja. Men då för säkerhets skull så ska Danmark ge bort lite. Ja. Mm, då producerar vi Danmark istället. Så de kan ge bort. Ja, mm. ja det är fantastiskt. <laughs> det är helt fantastiskt. Ja, men det är ju lite så alltså. Ah, ah, ah. Men det finns illavarslande tecken på att stödet sviktar och röster, röster hörts om fredsförhandlingar alltså. Mm. Jämförelse görs med Münchenöverenskommelsen 1938 då Tyskland, Storbritannien, och Frankrike och Italien kom överens om att Tjeckoslovakien skulle avträda det tyskspråkiga Sudetlandet till Tyskland. Men det här är ju inte 1938 utan 2023, så alltså det är vi livendal som är författare nu här. Och historien har lärt oss vad ett handslag med en våldsverkare är värt. I det här fallet finns ingen skymd agenda från Ryssland. Vilfarelsen att Putin skulle låta sig nöja med Ukraina kan den ryske presidenten själv dementera. Ett första steg efter en seger över Ukraina är högst sannolikt ett angrepp mot de baltiska staterna. Mm. I, veckan som... mm. I veckan som gick samtal Andreas Eriksson med Patrik Oxanen- och Olof Ehrenkrona är på den ledarredaktionen kring situationen. Det ljusnar inte. Vad gör du? Jag äter en nöt. Jaha. Ja, eh. och antal mörka mån hoprar sig vid horisonten. Det finns som också när uttryckte en massa saker som kan gå fel. Den, amerik den amerikanska kongressen kan fallera i sitt stöd till Ukraina. Donald Trump Ja, kan bli återvald och bestämma sig för att ta, ut, us, ta USA ut ur NATO. Vilket skulle göra att försvarsallianten inte finns kvar som vi känner den idag. Och I absolut värsta fall kan det innebära att vi på ja, 12 till 18 månaders sikt kan påtvingas ett krig i Östersjön. Alltså. Ja. Konstigt, jag tycker inte det är så. Det de tycker verkar vara fel, det tycker jag verkar vara rätt. Ja. Man, man ska inte ta för givet att det värsta kommer i inträffa eller hända. Att ens bostad sätts i brand är en risk och en hypotes till dess det sker. alltså. Men, men man måste, det prasslar som fan i mina öron. alltså. Risk, risken är att det prasslar i andras öron också. Där alltså. den, den står nära micken den här. Ja, och det gäller för privatpersoner likväl som det gäller för en regering i riket. Statsministern Ulf som brukar åtminstone i interna sammanhang framhålla eh, försvarsminister Paul Jonssons odiskutabla meriter för jobbet. Det låter sig göras. Rekryteringen är tveklöst en av statsministerns starkaste, men Pål Jonsson kan inte ensam hålla gränsen hur förträfflig och respekterad han är av de som är insatta i de här frågorna. Rikets säkerhet är hela regeringens ansvar och det ansvaret tas idag inte i tillräckligt stor utsträckning. Det är inte Finansdepartementet som ska göra bedömningen av vad ”skyndsamt” det innebär eller hur resursfördelningen ska se ut, utan regeringen med statsministern, försvarsministern och ministern för civilt försvar i förarsätet. En historisk upprustning av försvaret som det så ofta heter när regeringsföreträdare vill berömma sig säger ju inget substantiellt eftersom upprustningen föregicks av en välkänd historisk och sämpelös nedrustning av försvaret. Den relevanta frågan är om Sverige har ett tillräckligt starkt totalförsvar militärt och civilt. Jag tror att vi har hört idag att det verkar de inte ha, alltså varken eller. Ja, det uh, uh, uh. Uh. För att kunna skydda oss i händelse av ett militärt angrepp Eh, det är djupt ot otillfredsställande svaret på den frågan, vars civila del redovisas idag av Försvarsberedningen, är inte okänt för de beslutsfattare som röstar om budgeten i utgiftsområde 6. Försvar och samhälle, krisberedskap, men det är som att hissen inte går hela vägen upp. alltså. Ja... Sverige har oerhört stora behov över hela linjen. Det svenska försvaret har för få fartyg, för lite luftvärn, för få förband, för lite ammunition, för dåligt utbyggd drönarkapacitet, för lite personal. Det är inte brister som avhjälps eller kompenseras av ett NATO-medlemskap. Det är brister som Sverige är skyldigt sina invånare, medborgare och sina tilltänkta alliansvänner. Mm -hmm. Vad gör du nu då? Jag skållar en Clementine. Ja, Men det låter ju som fan liksom. Aha. Det bullrar alltså. Är du i micken och skalar eller? Nej. Nej. Ja. Och, och det här, vi befinner oss i någon slags limbo och kan inte sitta och vänta på att andra aktörer ska göra tillvaron mer gynnsam. Fram till 1994 hade Sverige försvarsutgifter på över 2 av BNP, vilket är en måttstock som NATO använder sig av för godtagbar förmåga hos sina alliansmedlemmar. Sedan 1996 har Sveriges totala kapacitet minskat. Somliga vapensystem behölls, däribland det, det som nu ställs till Ukrainas förfogande. Men även om man är i hög trovärdighet kan argumentera för att svenska intressen just nu försvaras vid fronten i Ukraina, behöver det som nu skickas till ukrainarnas hjälp omedelbart fyllas på. Det svenska försvarsförmågan på egen mark behöver hållas intakt. Det, så sker såvitt känt inte en hissnande underlåtelse. Ja, vad ska man säga? Det är liksom, inte så bra helt enkelt. Alltså. I många svenska hem är julförberedelserna i full gång, det slås in paket och läggs in sill, bakas kakor och vörtbröd. De kommande helgerna inbegriper resplaner, läslistor och filmkvällar. En och annan får skrinlägga planerna på grund av ovälkomna virusbesök. Den icke oansenliga del av befolkningen som inte firar jul kan ändå dela fördelarna med av den kollektiva anhämtning som infallande stora delar av Sverige tar paus. Inget av detta bör ta för givet. Bara 160 mil bort kämpar ukrainarna för sina liv, sina hem, sitt land. I skyddsrum och uppgångar firas provisorisk jul. Vid fronten strider man och man, män och kvinnor mot angriparen. Några faller. Agressorns ambitioner stannar inte vid Ukraina. Och Om Ukraina faller finns det avsevärd risk att nästa steg sker på ännu närmare håll. Den mardröm som ukrainarna lever i kan bli vår. Sveriges säkerhetspolitik, eller säkerhetspolitiska läge har också förändrats genom vår ansökan till NATO. Det var ett riktigt beslut, men det var skadligt fördröjt och har i processen nu kraftigt försenats. Även om vi omfattas av bilaterala avtal och solidaritetsklausuler behöver Sverige ta ansvar för sin egen säkerhet. Just nu befinner vi oss i en sorts limbo och kan inte sitta och vänta på att andra aktörer ska göra tillvaron mer gynnsam. Vi måste göra det som eller det vi kan påverka och den svenska regeringen äger sina prioriteringar, som Olof Erenkrona uttryckte det i podden. Ingen lider av att Sverige satsar på sitt försvar, men det är många som kan komma att lida om Sverige inte gör det. Lärdomen från de senaste decennierna måste vara att inte bygga Sveriges säkerhet på doktrinen, hoppas på det bästa. Det ansvarsfulla förhållningssättet är att förbereda sig på det värsta. Den svenska regeringen måste förmå bättre. Och det här är väl en liten eh, grej som man ska tänka på också. Det här med att vi ska försvara Sverige. Vem fan är vi? Och vad fan är Sverige? Ja men det kan vi nog... Ja, när visst, vi det. Vi, det är nog bättre... Mm. Vem är det som ska sköta det här jävla försvarandet och på mm. vilka grunder? Mm. Man kan säga så här, Det är en soldat som inte har offerviljan, sin egen offervilja att offra sig själv, sitt eget liv. Mm. Som främsta merit. Man är är du sådant. inte redo att offra ditt eget liv så ska du inte bli soldat. Nej. Nej. Så är det. Det är, det är själva grejen med Om det sedan handlar om att försvara Borås torg eller. Ja, ja. Som Hjälp. militär blir det en order också. Du vet och offra ditt liv. Ja. Det ja. är dags till Ja. Ja. Men ja, jag och alltså, ja, jag Ja, på den här. Och vi måste försvara oss. Vad sägs om att vi beter oss istället som ett land som mm. gör att vi inte behöver försvara oss? Vad mm. sägs om det alternativet? Om vi mm. går fan i att låta en liten klick fara runt och korrumpera och exploatera mm. och så. Då det hade vi fan inte behövt något besvar överhuvudtaget, och inga andra det det. Jo men alltså men det jag är lite far efter i det här det är ju så att säga den mentala dispositionen eller inställningen till mm. de här man tänker sig så här att vi säger då folkvalda, de ska ju inte drivas av att ha högst lön. Liksom. Det blir ju helt galet. Militärer ska inte göra det heller, inte poliser, inte inom de rättsvårdande myndigheterna och så, vidare och så vidare. Det måste finnas ett patos för samhället i det här. Ja, alltså, ja, enskild drivning med pengar som, som enskild främsta drivkraft. Det är, det är inget ingen... bra för samhället? Nej, det är inget samhällsnyttigt. Och, och, och det, då får man ju säga så här att om man har det med sig då, det resonemanget, då blir det resonemanget som Conny för sen då, vad sägs om att? Jo men det ligger ju liksom med i då. Har man det här liksom att det här är främst för samhällets bästa och det är jag beredd att ge mitt liv för. Ja. Men då, det är ju inte så att man går först ut och ställer sig och blir överkörd av en stridsvagn. Man försöker naturligtvis hantera det här på ett sätt som man slipper i, alltså man behöver inte ta ja, den sämsta ja, effekten ja. först. Liksom. Man kan väl säga att både militärer och poliser det är ju inte de som borde förstå minst om systemets mekanik. Vad fan det är för system de, de står, är villiga att offra sig liv för. Mm. Det är inte de som ska förstå minst om det alltså. Mm. Man kan ju Vad se... är det för jävla system som ni är offra er? liv för? Mm. Mm. Ja men då kan man kan vrida om det lite så här då för att ta det exemplet du säger då. Så kan man tänka sig så här då istället. Okej, men vi, vi säger att de här människorna inte, de har ingen större systemförståelse. Så. Men så börjar de få systemförståelse och så förstår de att systemet är korrumperat. Och då kommer ju följdfrågan så här, blir de mer eller mindre lämpliga som poliser, domare åklagare, militärer, präster eller vad det än vara månde, samhällsnyttiga Blir de bättre eller sämre som människor? De blir sämre. Mm. När de kommer på att det här systemet som de har ställt sig bakom eller står framför och ska försvara egentligen, ja, kör de i tvåan liksom. Mm. Då blir de inget bättre, då blir de sämre istället. Då börjar de roffa ännu värre. När all den stund de får misstanken om att korruptionen är institutionaliserad, då blir de inte mera lika. De ställer sig inte upp och säger så fan i helvete hela vår organisation är rutten. Det gör de inte. Utan de håller käften och inser att sen tjänar de på det. Då skor de sig ännu mer istället. Ja, och det är ju lite sådär. Och, och sen kommer den här diskussionen därför också. Var, varje officer som slutar är en katastrof alltså. Det växer det nu det här. Nej, det är ju inte det. Precis som jag sa där det, det med gendarmeriet och så vidare. Mm. Och, och hur kunde man se det här komma då? Skojar jag lite då, för att inte trodde det. var så i alla fall. Ja. Och ja, som sagt, det här var ju häromdagen då. Och tänka sig att det här växer alltså. Den verkliga anledningen som önskas av militärmakt är och och förblir till slut offervilja alltså. Det är ju det det här handlar om alltså. Och den omstrukturering till ett internationellt förvaltningsassistansbaserat gendarmeri som kommer, kommer att höja en del ögonbryn. Jag stack ut hakan här dagen alltså och det kan liksom inte bli sådär jättemycket. Och här är de alltså jätteläsna då för att de här Eh, människorna då som, som hundratals erfarna militärer. Eh, nej vadå erfarna militärer, de har liksom inte varit militärer på det sättet. Där, de, de är väldigt fästa vid sin titel och, och sådana här saker. Det, det, det här är liksom... materiella fördelar alltså en... ja precis alltså, Det ja, mm. mm. Och ingenting och... Det är det, fan inte så. Vi behöver alla mm. nu, och det, det är inte så alltså. nej men, men, eh, men det får inte vara drivkraften? Och speciellt, nej, nej nej, sådana nej, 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 det går nej. inte alltså. det, det är nej. helt hopplöst alltså. Oh, på det oh, viset. Och, och, är det någonstans idealismen ska lysa klart så är det sådana. Mm, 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 och den kan inte göra det utan ja, grundförståelse om samhällsmekaniken. Ja, kanske, kanske ännu lite längre än så skulle jag vilja påstå. Det kan vara så här också att för att kunna ha då, eller vara då filosofisk idealist i tillräckligt stor omfattning och utsträckning så mm. kanske man ska ha en själslig bildningsnivå värd namnet. Mm, givet, ja. Det är hyfsat givet. Det är hyfsat givet Man plockar ner på den nivån alltså. Ja. Och, och där kan man säga att man tar sig för pannan när man ser halva gänget eller nästan allihopa. De är inte fler bra där än någon annanstans. Det är inte så att man känner sig och vilken skärslig gigant. Mm, mm, mm. Det är ju inte det intrycket man får. Mm. Men det, det är nästan 9 av 10 i de här sammanhangen Det är att ja, mer eller mindre streberaktig. Ja, de är socialt smarta och existentiellt ointelligenta helt enkelt. Ja, faktiskt alltså. Det, det är lite sådär. Och men med det sagt så kan man mycket väl förstå varför. Alltså. Vi var inne på det lite då med också fält. Och vi föds in i det här och ja, det rullar på vi får fotformatering. Mm, ja det är, är ju så. Ja, det, alltså, jag, alltså ingen ursäkt, jag har inte svårt att förstå varför det, det har kommit hit. Ja, nej men alltså det, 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 det tror jag de flesta men alltså vägen därifrån är väl mera intressant. Då. Aha, hur hur gör, vi, gör vi för att komma vidare i den meningen? Mm. Och, och där kan man väl säga så här, alltså, antalet exempel på, på att det illa ställt, det är ju klart. För vi har ju den här SCB-toppen, vad är, vad är det för banker man vill ha? Va? Och, och ja, stod... och Han var i romhån, gällde, så... Ja, exakt. Det, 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 det är helt jävla idiotiskt alltså. <laughs> helt jävla idiotiskt. Men ingenting är planerat. Nej. Inte något. Nej. Det bara blir så här. Mm. Nej, det, är, det, är, det är bara för mycket alltså. Och, och där, där ska man ju naturligtvis ha klart för sig då att en, en militär eller en polis eller så här, de ska ju ha kännedom om ekonomin alltså. Kan man för ekonomin är otroligt starkt påverkande all utveckling. Jag tycker ju alla medborgare borde ha det. Ja, jo, men om man säger så alldeles särskilt de som ja. ska ha då samhällsbärande funktioner. Det, som jag det... Sa innan, det, det är inte de som ska kunna minst Nej, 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 nej. är inte de som ska liksom, försöka bevara systemet som ska kunna minst om hur det fan Ja. Mm. Och som sagt så är vi tillbaka på den här svensken och igen då och, och den här jävla svensken så de var inblandade i skapandet av Djupa staten i Saudi, Israel och Iran. alltså. Mm. Mellanöstern helt enkelt. Mm. Det var ju konstigt. Och då är vi tillbaka första världskriget. och ja, mm. Första världskriget var till för att bryta upp det Ottomanska riket. Mm. Vilket skedde. Och sen så blev det en Versaillesfred som var en väpnad ja, mm. <laughs> mm. ja. ja. Det var en lång, lång plan som genomfördes. Mm. Ja det var det. Faktiskt. Och spikrakrylten inte heller, det ska man också ha klart för sig. Det bara, bara titta på antalet försök i revolution mm. i Ryssland innan de lyckas. Men det är just det som är med dem, de ger fan aldrig upp. De har sin, de har sin målsättning, sin plan och de kör på det. Ja de har ju inget annat. Så det, och därför måste man så att säga bredda basen för försvar av högre mänskliga värderingar, annars kommer samhället gå under alltså. Mm. Då, är, då är vi kreatur som krälar bland kockar och, och mm. lust. Ja, förmår, lust. Vi inte, förmår vi inte lyfta oss över våra primitiva äh, drifter så Nej, Nej. Då, då, då det. Och, och det är dags att då, Elon Musk svarar på frågan om barnarbete tycker Wolfgang Hansson och glömmer helt bort svenska globalisters roll <laughs> i sammanhanget. <laughs> det är glömmer det. Ja. Det här är bara för mycket. Ja, alltså. ja det, är det är bäddat så det är härligt. Är... Ja, ja. Mm. Och, och tydligen är det så att eh, Tyskland ska släppa loss eh, Bundeswehr en brigad då, i Litauen. Är, mm, men Bundeswehr har inga kängor, ska de gå barfota då eller? Ska de gå i to tofflorna? De ja. får skaffa här Adidas-dojor som ISIS, ja, jag vet inte. Viktor Victor... ja. Malm han, han är trött på pastan och ni ska köra upp den någonstans alla pastaätare. Ja. Ja, ja, det var det. Mm. Hur fan kom det där så, liksom? Att det blev så mycket? Mm. Ja. Det är som som är. Så. Mm. Ja. När folk inte vill prata om saker som mm. faktiskt betyder någonting så vill de prata om något annat. Ja. Och hissarna, hissarna, hissarna trillar ner. Hitåt och ditåt. Ja, och, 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 och. ja och det där är ju... Ja, får se. ja, Göran Persson lämnar LKAB men han blir kvar på Swedbank. Ja, han skulle ju gå till botten med Swedbank. Mm. Ja, det sa han, han ja. Mm. Ja, så det, ja, det är vi han, så. håller han. Jag håller han ansvarig för de orden. Mm, mm, ja, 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 ja. Och vi ser han gå till botten med Swedbank. Och sen spär, nu när han avgår från LKAB, det spå, tåget spårar ur på Malmbanan. Ja. Det har ju hänt med jämna mellan de senaste åren. Här nu. Ja, det var inte så. Jag tänkte mer att det spårar ur i går ju mm. där emellan Så kan man säga att ja, fan ja, alltså, det spårar det det spår, det. Spår, det spår, det spår ur för LKAB alltså. Och Göran mm. Persson lämnar men han ska vara kvar på spel. ska ta smällen i Swedbank istället. Och då sätter man in någon annan som ska ta smällen här. Och det är Anders Borg alltså. Ja, men det tycker jag att han förtjänar. Mm, så kan det väl ha. Ja, Vi får det. Mm. Och sen visar det sig då lustigt nog då att den här som kom upp där om Ljungaverk och som inte är Ljungaverk utan Fränsta. Där, mm. ja, det, det, avståndet mellan Ljungaverk och Fränsta är inte så där skitlångt. Där, så man, man, man ser emellan. Alltså, det går så. nästan och kasta in. Ja. Och, och, ja, de har fått de här hemligstämplade, kopierade, och mikrofilmade och digitaliserade mm. eh, Ja, informationerna om Raoul Wallenberg där. Mm. Men det här, det här projektet började alltså då, på något vis säger man då 17, alltså, eller 97, va? stod i ja, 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 ja. mm. och, och sen visar det sig då att sen moderniserar man det här. Och så den här artikeln publicerades igen 22 och, och då har man alltså moderniserat då Riksarkivet i Fränsta och gjort liksom en av dem. de är blåljus på taket. Så när eh, snorungarna med på traktorerna sladdar och har sig på kvällarna då så kommer de ibland och sen smäller de in i de här stora grindarna och så går en massa larm och grejer sådär. Mm. <laughs> ja, men så där det är. Vi... Ja, ja, jag måste fan pinka, lite. Ja, ja. ja. Eh, men jag vet inte, vi har inte så mycket kvar va? Så det, det, vi... Ja, men jag har inte heller mycket Nej. kvar här. Jag är ja, men då, då får du säga hej då så säger jag hej då strax. Ska jag ska prata lite till alltså. Okej, okay, jag får ja. se om ja. jag kommer tillbaka i ja. något. Ja, kära vänner, vi är ju igenom det här nu då och eh, mm. det lackar mot jul. Utvecklingen är ju vad den och ni ser ju alldeles säkert hur allting konvergerar nu. Det är liksom inte med så mycket annat. Och det här med att försöka lyfta blicken och få det här till en helhet alltså. Det är tricket och ja, jag tror ni är de... ja, spetsen helt enkelt. Och När det gäller den framtida lösningen då i, i så att säga, på ett globalt plan då kan man väl säga så här, då känns det ju som att det är en överhängande risk som att det inte ja, blir så jätte, jätte... Det eh, tar två veckor och sen är det klart. Va? Utan det måste ju finnas någon form av organ ute i samverkans... Ja, rymden då. Med andra länder för att koordinera det här. Det här kommer finnas en massa saker som måste göras. Samtidigt som de här sakerna måste göras hemmavid och rent organisatoriskt och strukturellt. Det är massa, massa, massa saker som kommer nu. Och eh, ja, tiden går. Och eh, Conny hinner inte tillbaka ser ut som. <laughs> ja, ja, jag ber om ursäkt för hans jävla prasslande och, och, och grejande sådär. Det, ja. Nu spolar han i alla fall, hör jag. <laughs> ja, men kära ni, ni får ha en fantastiskt trevlig piglördag i alla fall. Så kom, kom tillbaka, för att säga hej då i alla fall. Och sen så hörs vi senast på fredag i alla fall. Mm. Ja, jag vill också tacka alla så mycket då och ha en trevlig lördag, piglördag mm. så Ja, okej. Okay. Ha det bra allihopa. Vi hörs ja. på fredag. Hej, hej. Ja,